Och nu så nämner du också att det är även svårt för folk som kommer hit att yeah. faktiskt lära känna svenska. Yeah. Så att självklart har invandrare ett ansvar på sig själva att integrera sig. Men tycker du då att Sverige och svenska folket också har något ansvar i det? Det är ett hårt land att komma till Sverige. Svensk kultur kan upplevas som rätt kall. De som kommer hit, de har ju fått signaler om Sverige. Om att Sverige är ett öppet land, är ett tolerant land. Man välkomnar nyanlända. Men när de kommer hit så upptäcker de ganska snabbt att Svenskar är rätt kalla. De hälsar inte på dem på gatan, man bjuder inte hem dem på middag. De vill inte sitta bredvid dig och på bussen och småprata. Då får man en uppfattning att fan det här är ett rasistiskt land, ett rasistiskt folk. Men det är ju inte heller sant. Det handlar inte om din hudfärg. För att svenskar är också vita. De får inte heller alltid vänner. Det handlar väldigt mycket om beteende. Svenskar är besatta av beteende. De vill att du beter dig svenskt. Och det kan man diskutera vad det är. Men de säger inte alltid det. Utan de förväntar sig att du beter dig på ett visst sätt. Men, men de, de vill inte förklara vad det är. För att tycker man att det är lite taskigt kanske. Det känns för mig som att Sverige vill efterlikna USA i så mycket som det bara går. Okej, okay, berätta mer. Hur? Jag tycker så här: svensken generellt när den liksom tar upp det perfekta det perfekta folket, det perfekta, de perfekta idealen, normerna. Då är det ju typ värderingar och ideal från USA som man tar. Man vill vara som USA, både liksom värderingsmässigt i tolkningen på världen och på människor runt om i världen. Mm. Så man har ingen riktig egen uppfattning eller identitet om vi är svenskar, så här tycker vi och vi skiter i USA. För många av Sveriges problem är ju resultat av USAs misslyckanden runt om i världen. Men det tar man inte hänsyn till. Ta Åkessons utspel förra åker, veckan eller? om moskéer. Han ville riva moskéer det sa han och han ville stoppa nybyggnation eller nya, nya moskéer som ska etableras. Okay. Det han också sa i talet är att de moskéer där det finns antidemokratiska värderingar, antisemitism, svensk fientlighet. Det är de han vill ska liksom rivas. Sen blir det såklart reaktioner på det här, främst från politiker. Men det är mer ideologi. Du vet. De ser sin chans att trycka till honom. så de... Men det blir också reaktioner för muslimer, för moskéer och så. Och de säger det du säger, att de känner sig inte riktigt längre välkomna i Sverige på grund av sin religion och bakgrund. Och jag förstår dem. Men du vet, jag hade önskat att de också kunde lägga till någon mening efteråt och säga. Men vi håller med om att moskéer där det bedrivs värderingar som går emot det svenska sättet eller alltså värderingar eller som hotar det svenska samhället där det finns extremism, där man lockar människor till Vi vill inte heller ha de moskéerna i Sverige. Alltså jag lovar dig Ali, du hade fått över hälften av svenskarna på din sida. För att det som händer med svenskar nu, det är att deras misstänksamhet gentemot islam och muslimer, det är att de, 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 de ställer sig alltid frågan var har vi dem? Vad tänker de egentligen? Jag säger svärpodden nu med Ali Gorgi. Hallå mina damer och herrar. Varmt välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Säga podden med mig Ali Gorgi och kära kollegan Pablo. Och Idag har vi med oss en gäst. Jag tror det här kommer bli ett riktigt spännande avsnitt. Den här gästen är med i ett gäng som driver en podd som heter Sista Måltiden. Varav vi har haft en av de medlemmarna i den podden tidigare. Och nu har vi en ny medlem ifrån den podden. Ska det ska bli superspännande att höra och lära känna lite bättre. Så Mustafa Panshiri. Tack. Varmt Tack. välkommen. Vad roligt att vara här. Hej hej. hej. <laughs> Hur mår du? Det är bra, det är bra. Det är första advent. Mm. Det är snö ute, ut, precis som det ska vara. Hoppas det håller sig till julafton. Mm. Eller så blir det slask och sånt här. Ja, jag, alltså, jag håller tummarna men det brukar bli så. Just det. Ja. Men du gillar när det är en vit jul? Liksom? Ja men det gör jag. Det är så det ska vara. Mm. Alltså, när, jag, när jag kom till Sverige då var det bara vita jul hela, varje år. Är det sant? Men med åren så har det bara försvunnit tycker jag. Ja. Mer och mer. I, uh, jag kommer inte ihåg senast du vet, att man inte fick någon snö alls nästan. Mm. Det kom typ började komma i februari nästan. Mm. Men i år är den eh, tidig. Ja, jag tror det beror på så här klimatgrejer. Att, eh, jag minst... vet inte. <laughs> Och, eh, kanske, men eh, mm. jag är bara glad att snön är här. Jag fattar, mm. uh, nej, men jag håller med dig, alltså, så länge det är snö på backen så är det bättre än när det är slask Det värsta jag vet är när det snöar, sen två dagar senare smälter det, så blir det slask och is ja. Sen snöar det, ja. sen slask och is, och så håller du på så här Exakt. om och om igen, där är det värsta jag vet Ja, jag håller med, för jag tycker bara att det är nice att det är lite ljusare Ja, för det är det så mörkt, och snön gör det lite ljusare så det är Ja, inne. faktiskt, jag håller, med, jag håller med, och kylan, vad tycker du om den? Nej, jag är inget fan mm. av kylan jag, inte. Mm. Jag tror att om vi, om vi människor hade varit, varit skapta för kyla då kanske vi hade utvecklat päls. Men det har vi inte gjort. Nej, men det är folk i mellanöstern som har. Okej okay, de kanske har men de är ju inte i kylan. Så då de av andra anledningar. Ja, undrar, så här, mot sandstormar eller? <laughs> jag vet inte. Men ja. nej kyla är ingenting för mig. Nej jag fattar. Eller så är det att man har hår mot solen kanske. För det skadar huden eller något sånt. Så kanske det är. Ja. ja, ingen av oss är biolog eller vad det heter. Nej, men ju äldre man blir ju mer ska man vara i värmen. För att äldre människor de får mer sköra skelett. Så de ska inte vara i så kalla klimat. Mm. Det är därför många äldre i USA de flyttar till Florida. Mm -hmm. Det är varmt och skönt. Ja, ja, ja. Men alltså, tror du att de gör det på grund av att det är bättre för deras hälsa eller bara för att det är skönare i värmen? och bland ja, men, men Det blir automatiskt en cirkel. Liksom. Du tycker ju att det är skönare för din hälsa för att mm. du biologiskt också behöver det för att du mår bättre. Just det. Ja, vi går ju miste om massa vitaminer här utan sol i Sverige. Liksom. Jag tar D vitamin varje dag. Gör du? Ja, det är klart. Hur länge har du gjort det? Sen jag upptäckte att det är viktigt med D-vitamin för typ 5-7 år sedan. Oj, så Du tar D-vitamin typ varje dag i fem alltså år? Varje vinter. då. Ah, jag okay. gör en uppehåll under sommaren. Ja. Ja, ja, jag fick så här D-vitaminsprutor i Turkiet. Jaha. Ja. Vadå, då? då behöver man inte ta det...? Nej. Ah, så det jag fick visste jag så här inte. enorma doser D-vitamin som täcker året ut. liksom. Okay, okay. Hjälper Okej, okej. det då? Jag vet inte. Hur vet man det? Ja, man vet ju inte det men du har inte blivit sjuk eller så? Faktiskt du inte. inte vet du, jag, blir, jag får alltid halsfluss varenda vinter och det är inte en gång jag får det utan jag får det flera gånger. Mm. Och jag får såhär 40 graders feber då. Mm. Den här vintern ingenting tack och lov. Ja skönt. Visst. Nu ja. när, du, när, du, när du säger det. Men jag fortsätter ta det vitamin ändå faktiskt. Jag tänker ja. skitsamma överdosera bara. Alltså då, tablettform menar du, eller? Efter sprutorna så okay. kom jag tillbaka till Sverige. Det här var i somras. Och då har jag köpt vitaminer hem liksom. Nu har inte jag tagit det på tre veckor. Typ. Jag, var, jag har inte köpt nya. Det kostar nej. ju ganska mycket ändå. Ja det är lite dyrt. Det är lite dyrt. Ja. Och då köper jag inte bara D-vitamin utan jag köper ju en massa annat. För ja, jag med. Man tror det är bra. Ja, jag köper så här zink, jag köper magnesium. <går> för det är bra innan man somnar. Mm. Fan där blev ja, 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 kommer, alltså, det har blivit vitaminpodden. <går> vi Vi gör inte reklam för, <går> för vitaminer så folk <går> nej, tror det. Exakt. Nej. Men jag tänker att vi börjar lite försiktigt. För jag tror du och jag tycker väldigt olika i väldigt många saker. Tror du det? Jag. Jag, jag, vet vad? jag ska vara optimist och säga att egentligen så tror jag inte att vi tycker så jätteolika. Mm -hmm. Men vi, vi kan ta reda på det. Ja det kan vi definitivt göra. Jag har ju upptäckt nu eh, lite att kan man är lite av ett internet-troll? <laughs> Eh, Okej, okay. det är kul att du säger det. Vad, vad tänker du då på? Men du är tjafsig, du är så här på nätet. Du lägger upp saker på Twitter som irriterar väldigt många. Det känns som att <laughs> yeah. du, nästan, du gör det lite medvetet. Att du vet vad du gör. Vet du vad? Jag tror att du upptäckte det här för att du är en komiker. Okej. Okay. Eh, de flesta missar det tyvärr. Men ibland, ja. Det är lite mm. trolligt, det är mycket ironi och sånt mm. där. Men kul att du, att du har upptäckt det. Ja, för jag känner igen mig i mycket av det du ja. skriver. Fast jag skriver då åt andra hållet kan man säga. Ja. Men att man trycker på knappar i, ja. i saker ja. man, man skriver. Men jag gör det åt båda hållen. Mm. Alltså ja, båda är ideologiska. Båda irriterar sig. Mm. Och det, det är ett bra tecken. Det är så mm. det ska vara. Okej. Men gör du det av en anledning? Mest för min egen skull. Alltså, Ibland blir världen bisarr. Typ, jag, jag tycker personligen att man måste kunna skratta åt saker och ting. Annars blir livet grått och tråkigt. Mm. Så hur bizart och hemskt det också ibland blir så måste man kunna skratta åt det. För det är också en process att ta sig igenom frågor. Så jag gör det mest egoistiska skär, för min egen skull. Det är som en, det är som en sorts terapi kanske. Mm. Okej jag fattar. Ja, för min del, jag, jag skämtar också med vissa saker. Just nu när vi går igenom en tidigare krig och sånt i världen så känns det svårt för mig att skämta om specifikt de sakerna kanske. Nej, Men generellt annars som politiker och Sverige och allt som sker här, det kan man definitivt skämta om tycker jag. Men vill du berätta lite om dig själv? För du är också invandrad till Sverige precis som jag. Mm. Och som sagt, jag tror vi är väldigt olika. Och jag är nyfiken på varför. Vi har nästan samma bakgrund. Vi är inte från samma land. Du, vart kommer du ifrån? i början? Afghanistan. Jag är från Irak. Mm. Så vi, våra länder har väl präglats av liknande, liksom, vad ska man säga, på senaste tiden eh, drabbats av krig båda två. Mm. Båda nationerna. Eh, och vi båda invandrade. Så vi har nästan en ganska snarlik bakgrund har vi båda Men trots det tror jag vi är olika och det ska vi ta reda på. Mm. Men vill du berätta lite mer? Du kom hit från Afghanistan. Hur gammal var du? Jag var år. Okay. Så pappa kom först och så kom vi ett år senare. Och eh, bott i, i Stockholm stödjande om mitt liv. Eh, och sen utbildade jag mig till polis. Jobbade i Linköping ett par år. Och sen kom eh, den här flyktingkrisen 2015. Så jag sa upp mig från polisyrket och började åka runt i Sverige och träffa eh, främst unga afghanska män. Och berätta för dem om hur det är att bo i Sverige. Lagar och regler, hur polisen här jobbar, vad som förväntas av en, svensk kultur och så vidare. Och det har jag gjort de senaste 5-6 åren. Så varit i 280 kommuner och träffat tiotusentals nyanlända. Så det var, det var den korta versionen. Mm. Hur gammal var du när du kom hit? Jag var fem år gammal när jag kom hit. Okay. Ja, ja. Det var 96. Ja. Min farsa hade bott här i fem år innan jag och mamma kom hit. Mm. Så han var också, han flydde kriget då, 91, Gulfkriget. Mm. Men vilket år var det du kom? 1997. 97, 97 okej. Okay. Och då var du 11 år gammal så det gick hela skolsystemet nästan och ja. gymnasie och sen eh, polis. Precis, precis. Okej, okay. men du var inte polis länge, ett år bara? Nej, fyra år. Aha, fyra år, okej. Okay. Ja. Så 2013 var jag klar ah. och 2017 är jag upp mig. Mm. Ja. Och hur var det att träffa de här nyanlända afghanerna? Vad, vad fick du för upplevelse? Nej, du vet, de började komma till Linköping. Ehm, ja. Och jag var den enda i hela Östergötland som kunde prata dari eller var från Afghanistan. Så istället för att ringa tolk och du vet, det blev långa köer så fick jag förhöra dem. Det första mm. förhöret. Och du vet jag Dag in och dag ut träffade landsmän mm. ehm, och så slog de efter ett tag att okay, det kommer en massa unga män till Sverige. De kommer från Afghanistan, det är ett ganska kontrollerat samhälle. på många sätt. Alltså Det finns en stark social kontroll där. Deras familjer ser vad de gör varje dag. Mamma, pappa, äh, som släkt... Och Nu hamnar de i Sverige, där den här sociala kontrollen försvinner. Så De här unga killarna de kommer upptäcka en massa friheter. Men vem ska förmedla för dem att med den här friheten kommer också ansvar. Jag tänkte att det kan gå ganska snett för dem också. De kan hamna fel. Så då tyckte jag att jag hade ett ansvar att, att, att bli som en sorts brygga. Mellan den kultur de kommer ifrån och, och den svenska kulturen. Mm. Så jag och en kollega vi började åka runt i hela Linköping. Till flyktingförläggningar och träffa, träffa dem. Och sen när vi hade besökt alla dem då tänkte jag. Fan, jag kan inte vara klara nu. De finns ju i hela Sverige. Så jag borde åka runt i hela Sverige och göra det. Och det, det gjorde jag till slut. Mm. Tog du upp det då med liksom myndigheten och frågade så här, är det okej okay om jag åker runt? Och... Ja, jag gjorde ju det med, med polisen i Linköping och de, de var inte lika imponerade av den idén. Mm. De tyckte det lät krångligt att jag skulle sätta min polispil och åka runt i Sverige och träffa liksom, nyanlända. Och jag menade att men, det här är ju klockrent brottsförebyggande arbete. Det, och om jag åker till du vet, Östersund eller Göteborg då kommer det ju stå i deras tidning att polisen från Linköping är här mm. och, trä, och träffar våra nyanlända. Eh, du vet, det kommer stå att polisen tar tillvara på sin kompetens inom organisationen. Så där är bara bra reklam för polisen. Mm. Men de såg inte det jag såg. Okay. Så. Då fick jag se upp mig. Istället. Vad såg de? då? De såg så här budget och det räckte inte. Eller? Polisen är en konservativ eh, organisation. Eh, du kan inte bara komma med en ny idé så ska de implementera den. Men idén är ju superbra. Jag tycker det. det. Jätteviktig. Jag håller med. Men eh, där och då så, ma man såg man hinder framför sig. Okej. Okay. Ja, ska, ska du få din egen liksom, polisbil åka runt och mm. Det blir liksom konstigt. Mm. Jag tror att de tyckte att det var en bra idé. Men du vet, de är så här, hur ska vi hitta en väg? Och så är det enklare att säga nej. Mm. Förstår du? Mm. Även om det är en bra idé. Men jag klagar inte. Jag, jag gjorde det själv. och Man har mycket större frihet att göra det själv. Så du slutade inte i Polismyndigheten och tweetade FTP efteråt? Jag FTP, alltså Fuck polis. Nej nej nej, nej, nej nej nej. Jag, jag, älskar, jag, jag älskar polisen. Jag lämnade aldrig för att jag var så här bitter eller nej. arg. Utan jag skojar jag vill, bara. Jag vet, jag ville vara kvar. Ja, jag fattar. Och jag måste säga att jag har bara blivit väl bemött av de poliserna som har stoppat mm. mig. Jag har blivit av med körkortet nyligen så jag har blivit mm. stoppad tyvärr och är på belastningsregister nu. Men jag har bara blivit bra bemött av poliser. Som tur är, de är lite hårda de fem-tio första minuterna. Mm. Sen inser de att ah, det är ingen idé att vara hård nu. Det är en vanlig snubbel. liksom. Ska jag berätta en hemlighet? Om du vill. Det här har inte jag sagt. Men jag blev också av med körkortet. Va? Ja. Vad hände? För en månad sedan. Fortsättning? Ja. <laughs> Hur känns det? Det kändes inte bra. Nej. <laughs> men vi, vi hade varit och sett Oppenheimer okay. i Stockholm. Ja. Och så var vi på väg till eh, där jag bor då, i Sörmland. Och så körde jag lite för fort och blev stoppad. Mm. Så nu fick jag besked två månader. ja det är okej. Okay. Blev du av längre? Ett år. Vänta vad gjorde du för något? En rattfylla. Oh. Men jag hade 0,1 i promille för mycket. Gränsen okay. för indraget är 0,16. Jag hade 0,17. Okay. Så jag tänkte okej, okay, tre månader. Det, det var så tätt på gränsen. Mm. Ett år. Så jag accepterade det inte. Jag körde bilen då och sen blev jag tagen igen. Ja, just det och då är det ju olovlig körning. Grov olovlighet. nu är jag så här grovt kriminell. Eller jag vet Nej, jag tror inte. jag tror inte. Det kanske ser ut som det på men... Ja alltså det är ju allvarligare. ja. Men när var det här? Ja, Det här var i somras. Okay. Men jag trodde att du inte drack längre. Och... Nej men jag slutade efter det. Aha, tyvärr. jag borde okay. kolla Grejen är att jag hade börjat processen av att sluta. Okay. Eh, men det hände ändå ibland. Mm. Eh, och så körde jag bil. Och Då var jag fortfarande i så här, den processen av att jag hade börjat dricka mer sällan. Mm. Men så blev jag av med körkortet. Då, då tänkte jag att det kanske var ödet. Det kanske var meningen att jag skulle bli av med körkortet. Mm. Så att jag slutar med dumheter. Liksom. Inte för att jag anser att det är dumt att dricka. Men det är dumt att dricka och köra. Även fast jag tycker man borde höja den gränsen lite. För... Ja, men I Danmark är det ju 0,6 tror jag. Okej. Okay. Och ja. i andra länder är det lite högre. Men mm. Sverige är hårt. Det är 0,2. Det är extremt hårt tycker ja. jag. Eh, så, ja, men sen dess har jag faktiskt druckit en gång bara ett glas vin. Mm. Eh, och det var grupptryck. Okej. Okay. Ja, men i Sverige är vi bra på grupptryck. <laughs> Om man inte dricker alkohol då är man lite konstig. Exakt. Och jag var på en plats där jag kände att mm, det är nog bäst att dricka ett glas vin. Men jag blev, jag blev inte full. Och jag hade inte, liksom, Folk får dricka om de vill, jag bryr mig inte. Nej. Men vetenskapen säger ju att det inte är så bra med alkohol. Nu har ju, jag tror det var folkhälsomyndigheten som hade gått ut med en ny rekommendation om att man helst ska undvika att dricka helt typ. Ja men det är klart, det bästa var det om inte drack alls. Mm. Så är det ju. Ehm, men sen finns det ju forskning som visar att om du dricker ett glas rött vin så kan det vara bra. Mm. Men det är också, den är också märklig för att det blir bra för att du lever i ett väldigt stressigt samhälle. Mm. Och om du, du, vet, du är stressad, sen dricker du ett glas vin och det underlättar den stressen. Men om, du, om det inte var ett superstressigt samhälle, då, du inte, då behöver du inte dricka det här glaset. Förstår så. du? Ja. Så, ja. Jag fattar. Men jag måste fråga, hur togs det emot av dina landsmän när du föreläste för dem och förklarade för dem om hur det är att bo och komma till Sverige? Ja, jättebra. Mm. Jättebra, det därför jag fick åka till så många kommuner och göra det. Det var välkomnat. De som kommer hit och är nyfikna. Mm. De vill veta vad det är för ett land, hur det är bo här, Absolut. hur svenskarna är. Och den vanligaste frågan jag får varje föreläsning, kan ni gissa vad det är? Vanligaste frågan. Hur får man vänner? Ja. Varje föreläsning, och den är ganska sorglig alltså. Ja, verkligen. Hur får jag en svensk vän? Ja. Det är ändå fin fråga. Det är en jättefin fråga. Eller hur? Men det visar också på hur svårt det är att att, att komma in i svenska sammanhang i Sverige. Mm. Det är därför jag skrev den här boken. Den här boken som jag ja. fick av en, en gåva från ja. dig. Sju råd till Mustafa. Vill du berätta lite om den? Ja. Men det här är en bok som jag önskar att jag hade fått när jag var ny i Sverige. Mm. Och att någon har sagt till mig att men de här sju råden, om du följer dem så kommer det att underlätta din integrationsprocess in i det svenska samhället. Och det tar sju rätt Självklara råd egentligen men som vi i Sverige har svårt för att, att, att tala om. Mm. Att säga. Mm. Här, vet, lär dig svenska. Lär dig svenska koder. Eh, gör lumpen. Eh, visa ett eh, intresse för ditt hemland. Eh, rätt självklara men svenskar har svårt för att säga det. Mm. Um, är det några tips som är um... Också där, är det bara för de som kommer till Sverige som är tipsen till eller är det något som är bra för de som bor i Sverige och kunna veta också mm. hur de ska tänka. Så varje kapitel mm. avslutas med råd till svenssons. Mm. Okay. Och där förklarar jag liksom för svenska majoritetssamhället mm. att men, tänk på det här när ni möter människor från andra länder. Mm. Så det är både och, men det är främst till de som är mm. nya i Sverige och vill integrera sig. Mm. För du pratar ju ganska mycket och skriver ganska mycket om men då har jag fått uppfattningen av integration specifikt eh, och problematiken i förorterna, kriminalitet och så vidare. Eh, och nu så nämner du också att det är även svårt för folk som kommer hit att yeah. faktiskt lära känna svenska. Yeah. Så att självklart har invandrare ett ansvar på sig själva att integrera sig, men tycker du då Sverige och svenska folket också har något ansvar i det. Ja det är klart. Det är klart. Vill du berätta? Eh, det är ett hårt land att komma till Sverige. Svensk kultur är rätt eller kan upplevas som rätt kall. Eh, de som kommer hit de har ju fått signaler om Sverige. Om att Sverige är ett väldigt öppet land, det är ett tolerant land. Eh, man välkomnar nyanlända. Men när de kommer hit så upptäcker de ganska snabbt att svenskar är rätt kalla. De hälsar inte på dem på gatan, man bjuder inte hem dem på middag. De vill inte sitta bredvid och är på bussen och småprata. Då får man en uppfattning att fan det här är ett rasistiskt land, ett rasistiskt folk. Men det är ju inte heller sant för att så är svenskar också mot andra svenskar. Man bjuder inte hem vem som helst på middag. Man hälsar inte på vem som helst på gatan. Det är en del av den liksom, svenska kulturen. Så även svenskar har svårt för att få svenska vänner. Efter ett specifikt ålder, 24-25, det är jättesvårt att komma in i olika svenska sammanhang. Det är jättetufft. Mm. Men det som underlättar och det som jag med den här boken vill ändå berätta det är att det handlar inte om din hudfärg. För att svenskar är också vita. De får inte heller alltid vänner. Det handlar väldigt mycket om beteende. Svenskar är besatta av beteende. De vill att du beter dig svenskt. Mm. Och det kan man diskutera vad det är. Men de säger inte alltid det. Utan de förväntar sig att du beter dig på ett visst sätt. Men, men de, de vill inte förklara vad det är. För att då tycker man att det är lite taskigt kanske. Mm. Så i boken förklarar jag. Men de här, sättet, de här sätten kan vara svenska att bete mm. sig på. Sen får du göra vad du vill med dem. Du vet, du sa så här, vad har svenskarna för ansvar? Och när jag ställer en frågan till svenskar, då brukar alla säga, ah, vi borde vara mer, släppa in folk i våra liv, vi borde bli mer öppna. Det här är så här ett normativt perspektiv. Man pratar om hur vi borde göra hela tiden. <laughs> mm. I boken går jag mer på så här deskriptivt eh, uppfattning. Alltså hur är det? Mm. För att vi kan, vi kan använda oss av jättevackra ord. Men hur är vi egentligen? Och ja, De flesta svenskar de, de kan säga fina saker men de kommer inte bjuda dig på middag om inte du är ganska lik dem värderingsmässigt, beteendemässigt, mm. normmässigt. Så eh, jag berättar mer hur, det, hur, det hur integration faktiskt går till. Mm. Jag fattar. Men varför är värderingar så viktigt? i det? Varför måste man tycka likadant för att kunna bli inbjuden någonstans? Man, än en gång. Man måste inte. Mm. Det borde inte vara så. Eh, tar man till exempel USA som ett land eller Frankrike kanske. Det är mer högt i tak. Eh, du vet i Italien, och Frankrike om du sitter runt ett middagsbord och alla tycker lika då blir de jätteobekväma. I Sverige är det tvärtom. Mm. Om alla tycker lika runt ett middagsbord då blir folk, då slappnar folk av. För då är det ingen konflikt tycker man. Ja. Och än en gång. Man kan tycka vad man vill om det, men så är det. Okay? Mm, mm. Och Du kan ändra på det här, men det kommer ta tid. Mm. Strukturer är väldigt sega att ändra på. Så råder i den här boken är att om du inte orkar vänta det här är olika sätt att komma in. Mm. Om du vill, mm. det är upp till dig. Jag fattar. Personligen som uppvuxen här och gått i hela skolsystemet här så finns det så, såklart väldigt många bra saker med det här landet. Men sen finns det saker som jag inte håller med om. och mm. det är så här, Men jag borde inte, bara för att ni ska tycka om mig, hålla med. Varför ska du? alltså Jag accepterar inte det narrativet eller den vad ska man säga den regeln. Nej. Jag tycker det är fel av dem i det här fallet. Generell, alltså det generella svenska folket och beteendet. då. Så jag tycker att Istället för att ni vill att jag ska anpassa mig så pass mycket att jag måste anamma era karaktärsegenskaper så borde ni vara mer öppna för att ha en, liksom, en meningsmotståndare eller någon som inte kanske tycker likadant men ändå kan respektera er mm. som personer. Eh, och då nu för tiden är det, det automatiska svaret man får så här, ja men åk hem då. Ja och, och den är ju, jag fattar. Den är ju inte rolig att få. Speciellt om du jag menar du kom hit när du var fem år. Oh. Alltså statistiskt sett är du första generationens invandrare. Men mentalt är ju du andra generationen. Mm. Du vet fem år. Om du kommer hit som tvååring. Mm. <laughs> mentalt är ju du andra. Du oh. har inga, inga minnen från ditt hemland. Så jag håller med. Eh, men det jag vill alltid göra det är att. Allt det du sa nu, jag håller med dig. Jag mm. fattar vad du menar. Men det är inte specifikt mot dig. För att du är muslim eller mm. för att du är invandrare så är det också mot sd eller miljöpartister från SD-arnas håll. Förstår du? Mm. Det är en del av svensk kultur. Man gillar inte olika. Man gillar lika i Sverige. Men man har pumpat ut budskapet att här gillar vi olika. Här tycker <laughs> vi om att människor är olika. Fast vet du vad man menar egentligen med det? Mm. Vi gillar olika maträtter. Mm -hmm. Vi gillar olika danser. Men det stannar där. Vi gillar inte olika värderingar. Vi gillar samma värderingar. Oh my God, men Hur fan ska man lösa det här? Nu är det, ju... det, är ju det. det är ju det. Sverige fick hybris. Okay. Det här är ett land som du vet, slutet av 70-talet var inte ett av världens rikaste länder, utan världens rikaste land. Under ett tag. Man såg som en humanitär stormakt. Var Olof så... Palme statsminister? Ja, ja där 86, ja, till dess. Men det är inte bara det. Du vet, vi, hade, vi hade FNs generalsekreterare, en svensk. Han åkte runt i världen och predikade om det svenska sättet att leva. Var det Folke Bernadotte? Eller? Nej, nu har jag glömt bort hans mm. namn. Han dog i en flyg, flygkrasch i Afrika någonstans. Ja, okay. Folke blev ju också mördad. Han var också FN... Ja. Ja. Han blev mördad dock. Så. Precis. Och Så... så så då fick Sverige lite hybris och sa fan vi, vi, vi är bra ju. Allt vi rör till blir till guld. Så då började det utvecklas en, en tanke om att så här, varför skulle vi inte också kunna ta emot många människor som kommer hit och bor här. De andra länderna verkar lite misstänksamma mot invandring och invandrare men vet du vad om det är något land som kan lyckas så är det vi. Så på väldigt kort tid har det kommit väldigt många invandrare till Sverige. Den demografiska förändring som Sverige genomgår just nu finns inget annat, annat exempel eh, på, på något land som går, genomgår samma förändringar. Sverige har på väldigt kort tid gått från att vara ett av världens mest homogena länder till ett av världens mest heterogena länder. Så vi är just nu ett socialt experiment för resten av Europa. Mm. De vill veta hur det kommer gå för oss. <laughs> Så att vi sitter och har du vet, det är friktion i samhället. Jag är förvånad över att det inte är mer friktion i samhället. Med tanke på den förändring vi genomgår. Mm. Ja, jo, men, och Det här experimentet går ut över alla. Både de som har anlänt hit för att söka det bättre livet och de som redan har bott här sen ja. tidigare. Och Nu ska man försöka ta sig igenom det här. Och Du ser att du blir förvånad över att det inte har blivit värre. Men Vad tror du om de kommande 5-10 åren? ungefär? Det är alltid svårt att prata om framtiden. Men Jag tror inte det kommer hända något jättedramatiskt. Men de här problemen vi ser de kommer, nog, de kommer vi leva med de närmaste 15-20 åren. Så pass? Det tror jag. Och Det är inte bara någonting jag tror. utan vår rikspolischef säger samma sak. Vår justitieminister säger samma sak. Det här är synder av misslyckad integration och migrationspolitik. Vi betalar sedan 90-talet och början av 2000-talet. Mm. Tänk på att konsekvensen av migrationen 2015, då har inte vi sett den. Den kommer komma om 10-15 år. När mm. de får barn och och om de inte lyckas ta sig ut från utsatta områden och så här då kanske det blir mer problem. Absolut, men vilka alternativ har man då av den här migrationen? Hur skulle det värsta tänkbara scenariot kunna se ut? Nu spekulerar vi såklart. Mm. Och hur skulle det bästa tänkbara scenariot kunna se ut? Det värsta, alltså värsta och värsta. Det, oavsett hur illa det blir. Människor vänjer sig alltid. Mm. Vi är vana djur mm. Så en ganska um, sannolik scenario i framtiden det är att vi blir, vi blir mer som USA. Det blir ett ganska splittrat land, segregerat land, mer segregerade nu. Att människor bor i sina områden och det blir eh, mer deras värderingar och sätt att leva. Och att svenska majoritetskulturen kommer att flytta mer och mer till områden och skapa egna Liksom communities och leva efter sina värderingar och normer. Tidigare har vi i Sverige och Europa varit emot sånt där sätt att leva. Vi vill att alla ska vara kollektiv, vet, ett folkhem. Men det kommer nu bli mer accepterat att okej, okay, men då får ni vara på ert hörn och vi är på, på, i vår, på vårt hörn. Så får, försöker vi inte bråka med varandra. Och det är ju på ett sätt en mardrömsscenario för en nation som Sverige. För det är ju det man har, man har försökt motverka. Okej, för jag får en upplevelse som är raka motsatsen till det du beskriver. Det känns för mig som att Sverige vill efterlikna USA i så mycket som det bara går. Jag skulle säga att... Okej, okay, berätta mer. Hur? Jag tänker här svensken generellt när den liksom tar upp det perfekta, det perfekta folket, det perfekta, de perfekta idealen, normerna. Då är det ju typ värderingar och ideal från USA som man tar. Man vill vara som USA både liksom värderingsmässigt i tolkningen på världen och på människor runt om i världen. Mm. Så man har ingen riktig egen uppfattning eller identitet om vi är svenskar, så här tycker vi och vi skiter i USA. För många av Sveriges problem är ju resultat av USAs misslyckanden runt om i världen. Mm. Men det tar man inte hänsyn till. Har du följt Tesla-debatten? Delvis, det är det här med facken. Ja. Där, där går ju de väldigt ut och Frank och säger, ska man komma till Sverige då är det våra regler som gäller. Det är våra kollektivavtal som gäller, annars kan ni åka hem, säger de till Tesla. Mm. Okay. Så det är sant att vi, Sverige är lite besatta av USA. Och det kan vara du vet, kulturellt och så här, musik och mat och allt sånt där. Vi, vi, vi följer ju Hollywood och allt yeah. sånt där. Men när det kommer till system. Då vill vi inte ha amerikanska system, vi vill ha svenska system. Um, så det, det beror lite på vad man menar. Mm. Men sen ja, vi brukar inspireras av USA på både gott och ont. Mm. Det gör vi. Mm. Okay, I Tesla-debatten, om vi går tillbaka till den, facken har satt ner foten och sagt såhär, mm. nej, vi, vi vill inte ha de här villkoren. Jag vet inte riktigt vilka villkor Tesla vill ha. Eh, vet du, har du koll på? Alltså, de får ju, I Sverige har vi ju liksom, som sagt, we have a system in Sweden. Mm. Det ska vara kollektivavtal. Mm. Medan Tesla säger att men ni får redan bra avtal av oss. Mm. De får till och med lite bättre betalt och vi erbjuder liksom minst lika bra. Men i Sverige säger vi så här, nej, vi måste följa det svenska sättet och då måste man ha kollektivavtal. Och Elon Musk och Tesla är väldigt anti-fack-tänk. Mm. Liksom. Mm. Ja. Jag tror även Amazon är väldigt anti ja. generellt amerikanska ja. bolag. Hur tror du det kommer att gå? Då? Tror du Tesla kommer att få sin vilja igenom eller tror du facken får sin vilja igenom? Ja, nu har ju de stämt eh, svenska staten och du vet, Transportstyrelsen vill ju inte ge eh, skyltar till eh, Tesla. Alltså vad heter bilregistreringsskyltar. Eh, Okej. Okay. Ja, så det är ganska illa. Oh, uh. Så det kommer att vara en process. Men någonstans måste också Sverige inse att har vi råd att Tesla inte är mm. i Sverige? För att, du vet, då försvinner jobben. Mm. Så man, ska vi ha det eller ska man vara mer pragmatisk och tänka okej, okay, vi kanske får ge oss. Här. Det där med kollektivavtal kanske inte är framtiden om vi ska ha Tesla här. Så jag vet inte. För att lägga i perspektiv, vi är Teslas femte största marknad. Ja, oh, shit. Det är så fan... vi är stor för en så, så pass liten befolkning så är det, det är jävligt mycket. Oh. Ja, men vi är väldigt intresserade av miljöfrågan i det här landet. Mm. Så det är också en ganska intressant debatt som, som är helt osynlig. Ingen som tar upp det. Att vi offrar ju faktiskt eh, omställningen, alltså klimatomställningar för kollektivavtalen. Mm. Mm, mm. Men den är en ganska känslig den debatten. Man vill helst inte ta den. Just det. Och sen så tänker jag också, ska vi ha fri marknad här så ska väl staten sluta lägga sig i så pass mycket och bestämma och styra. Ja men kom ihåg att än en gång, du säger att vi är besatta av USA. Ja men inte i den här frågan. Mm. Här är ganska många svenskar mer eller mindre överens om att okay. det är jättebra med kollektivavtal och, och det svenska sättet är det bästa sättet. Mm. tycker generellt många svenskar. Okay. Ja, intressant. Jag har inte alls varit så pass insatt i den frågan. Eh, jag har varit insatt i lite andra frågor just nu på senaste. Mm. Men det jag nämnde lite grann tidigare också var att man, man skiter i att ta upp problemen som USAs utrikespolitik mm. orsakar runt om i världen och som drabbar Sverige direkt. Utan man pekar istället på resultatet av dessa misslyckanden som är den stora invandringen. Har man bara missat det här? Eller, eller vad, vad tänker du kring det? Eh, du menar att, alltså att det krig som USA kanske är med och skapar. Det... Varför kommer Afgan, Afgan, afghaner hit? Eller iraker hit? Ja, ja. Jo, det kan, man ju, det kan man ju diskutera och, och vad det beror på. Alltså många kommer ju hit för att alltså det finns ju flyktingar som, som flyr krig. Sen finns det ekonomiska migranter som bara vill ha ett bättre liv. Det är inget fel på det. Mm. Fan, alla vill ha ett bättre liv. Mm. Ehm, ja, jag håller med. Alltså, det är klart att om man eh, gör Mellanöstern mer instabil så kommer ju människor också att röra på sig och komma till olika länder. Absolut. Men, Sverige har, men varje land är ju en suverän stat som har gränser. Man måste inte släppa in människor. Som Polen och Ungern till exempel. De släpper inte in så många. Men Sverige har gjort det och Tyskland. Eh, och det är för att man fick lite hybris helt enkelt. Mm. Man, man trodde att den första boken jag skrev med Jens Gaumann, Det heter ju Lilla landet som kunde. Mm. Att så här, vi kan, vi kan, bara vi, vi tror på oss själva. Mm. Men det som har skett nu är att. Jag men, okay, låt, låt mig ställa en fråga till dig. Ja. Du, du kom hit när du var fem år. Mm. Jag tror att du kan ganska mycket om svensk kultur mm. och hur svenskarna är. Jag tror att du har en ganska bra förståelse. Vad tror du att gemene svensk, inte aktivister, men gemene svensk, någon på gatan, vad tror du att de tänker när de är ute i Malmö, i Göteborg, i Stockholm, på Sergels torg, i Odenplan, när de ser tiotusentals araber på gator skrika på arabiska. <hör> vad tror du de tänker? Hjälp. <laughs> Tack. Det är ja. de, tänker. Ja. De, de, de tänker, vad fan är det som händer? Ja. Och om man tror, alltså om man med, med invandrarbakgrund tror att de, ska, att de borde tänka, men vadå vi är här och vi, mm. vi är utöver vår demonstrationsrätt och vår yttrandefrihet. Borde inte de vara glada? De tänker, varför har de här konflikterna i mm. världen, hur har de hamnat i Sverige? B vad gör de på svensk plan? Mm. Varför? Mm. Svenskar gillar lugn och ro före frihet. Ja. Okay? Yes. Det är jätteviktigt. Man kan skrika yttrandefrihet och allt sånt där. Man vill ha säkerhet först och främst. Mm. Det är kul att vi två invandrare som diskuterar vad svenskar tycker. <laughs> <laughs> Men eh, jag måste fråga dig. Vad tycker svenskar om människans lika värde? Man... Eh, Tycker att det är jättefint. Det är, de flesta svenskar står bakom det. Men sen vad det betyder. Menar, står du bakom att, menar du att varje människa är lika mycket värd? I den bästa av världarna ja. Okay. I verkligheten, nej. Så är det inte tyvärr. Nej. Jag menar, du skulle väl inte typ välja Breivik framför din mamma om båda håller på att drunkna? Men det där är ju alltså en relation som orsakar att jag värderar min mamma mer. För att jag har ju ett band till henne. Mm. Okay, men men om, en, om jag tar två främmande, en indier som lever fattigt mot en från en annan del av världen. Någonstans Afrika kanske, Mellanöstern som också lever fattigt. Vem skulle jag ha valt? Jag vet inte. Båda. Alltså, båda för mig. Okay, om, du, om du skulle vara ett litet barn jämfört med en äldre person som mm. håller på att drunkna. Du känner inte av nollrelation. Vem skulle du ta då? Barnet. För då ja. är det andra, andra orsaker som mm. gör att jag väljer barnet. Ja, men båda ett liv. Men om det är två barn, alltså, om vi tar ja. två barn. Vem hade man valt då? Jag vet inte, då är det svårt. Men det här med alla, alla människors lika värde, mm. det har ju blivit en, någon sorts felöversättning mm. från FNs deklaration om, um, um, kommer inte ihåg om det var eller om det var en annan FNs deklarationer, där man pratar om um, att varje människa har rätt till, um, till värdighet. Mm -hmm. Förstår du? Mm. Men i svensk översättning har det blivit allas lika värde. Så här pratar inte något annat land. Man pratar inte om alla människors lika värde. Det handlar om alla människors rätt till värdighet. Alltså Det betyder att även en sån som Breivik. Med det han har gjort. När han hamnar i fängelse. Så har han rätt till värdighet. Alltså han har rätt till tre mål mat om dagen. Han har rätt till en filt så att han inte eh, fryser om nätterna. Han ska inte tortera. Alltså det är en värdighet. Mm, mm. Man har inte lika mycket värde som alla andra. Nej, förstår det. du? Jag fattar. Men den värdigheten då? Präglar den då endast individer i Sverige och väst? Eh, Vad är du ute efter? Jag är ute efter att jag får känslan av att det som du beskriver här det gäller endast människor som befinner sig i Sverige och västvärlden generellt. Sen att människor mördas i mångmiljoner någon annanstans. Mm. Där är man tyst om det. Om man pekar inte finger, återigen jag är inne på det här USA spåret. De är ju orsaken till många av världens problem. Men istället så pekar man finger på offren och säger ni är problemet. Mm. Och samtidigt så mördas civila i miljontals. Mm. Det, jag kopplar bara inte. Och det här Nej. är något som har präglat mig i mitt liv såklart. Mm. Jag, jag tänker så. Här... Och Förlåt jag avbryter. Det här Nej. är också någonting som gör det svårt för mig att integrera mig i Sverige. För att det är så här. USA som typ Sverige håller med om värdegrundsmässigt. Allting, deras militärhjältar och de räddar världen. Okej. Okay. Irak som jag kommer ifrån är ett land drabbat av den terrorn som USAs armé har utfört baserat på vad? Vi vet inte riktigt. Saddam Hussein han var farlig. Han var också deras tjänsteman i många år och sen blev han helt plötsligt farlig. Vi fattar ingenting. Så det verkar vara saker bakom kulisserna som, som vi inte vet som drabbar oss. Sen kommer vi för att få det bättre i livet och ändå så pekar man på sådana som mig. Ja, du kommer att förstöra mm. vårt samhälle. Trots att jag har jobbat hela mitt liv. Gått i skolan, gjort mitt bästa. Förutom när jag körde rattfull. <laughs> Vilket var fel. Men annars så har inte jag gjort så mycket fel i Aj. den här världen. Men ändå så funkar det inte. Och man beskyller mig som sagt. Men man säger ingenting om USA. Och det är där för mig blir svårt. Att acceptera normerna i, i samhället här. Mm. Okej, okay, Nu är vi inne på, alltså, på stora frågor. Uh. Det är rätt spretigt. Eh. Men du vet, världen är inte svart och vitt. Historien är inte svart och vitt. Mycket är grått. Mm. Så i USA, de kan, vara, de kan vara the good guys, men också the bad guys. För att det är så världen funkar. Jag menar, det de gjorde i Irak, mm. jag var ute och demonstrerade emot det. Mm. Det, var, det var fel. Hela världen är överens om att det de gjorde var fel. För att De hittade ingenting. och kopplade Saddam Hussein till Al Qaida och sånt där. Det fanns inga fog för det. Mm. Och jag har all respekt för att du och andra iraker- för alltid kommer att se USA som the bad guys. Mm. Jag förstår det. För att ni är människor och de invaderar ett land. Jag fattar det. Men man kommer till en punkt någonstans i livet där man är så här. Det finns ändå ett, ett gäng jag skulle vilja vara i samma sida som. Och ett gäng jag inte vill vara i samma sida som. Mm. Och USA i det gänget, trots all skit de har gjort i världen, vill jag ändå, jag delar deras, deras värderingar och sätt att se på frihet. Jag delar inte Rysslands sätt att se på livet och frihet eller Kinas. Eh, om, jag, om, jag, om jag måste välja då väljer jag den andra sidan. Mm. Men det betyder, det betyder inte att de är perfekta. Mm. Det betyder inte att de inte har gjort några fel, det har de. Eh, men jag vill ändå vara på den sidan. Och det, jag tror att det är där vi i Sverige har hamnat. Att vi vill ha dem som våra allierade, men inte dem. Mm. Det är inte perfekt, men det är så det är. Jag fattar. För Jag vill ändå tänka när du säger så här, vilken sida väljer man att stå på? Ryssland, U Ryssland Kina eller USA? Eh, för mig, när det, om vi specifikt ska prata om Mellanöstern då, som, som präglar mig väldigt mycket, och idag så pågår en, ett stort krig i väldigt orättvist krig om du frågar mig. Så känner jag så här, men vad hade hänt om man bara hade låtit bli det området? Alltså sluta gå in där och orsaka kaos och sluta ge resurser till olika terrororganisationer för att orsaka ännu mer kaos. Vad hade hänt då? Då kanske du inte hade sagt så här, men då väljer jag hellre den sidan. För då vet, det kanske hade varit jättebra den mm. Jag kan ta ett konkret exempel. Jag kan ta Afghanistan. Mm. Du vet när ryssarna invaderade oss på 70-talet där. Och så var det med där fram till 80-talet. Det, det pågick ett, det ett, kall, det ett kallt krig. Yes. Kommunism och så vidare. Ja. Eh, och USA var ju. Eh, hela världen visste ju att USA var i Afghanistan. Och under bordet finansierade Mujahedin. Mm. Så att de skulle kriga mot kommunismen. Och eh, talibanerna? De fanns ju inte då. De blev, ju, de blev, under, de blev med tiden ja. talibaner då. Mm. Det här visste alla, men det var, det var hysch hysch, det var hemligt. Eh, sen när, då, när eh, Mujahedin lyckades besegra Sovjet, du vet, det var ju verkligen så här David mot Goliat liksom. Mm. men de lyckades besegra dem. Eh, så kommunisterna lämnade och det största misstaget USA gjorde, det var att de inte gick ut och sa, det var vi som gjorde det här, det var vi som hjälpte till. Hörni afghaner, ni vatt, vi, vi är ert vän mm. och ni är vår vän. Okej, okay, det är klart, men de gick ju inte dit för afghanernas bästa. De gick mm. ju dit för att de ville inte att Sovjet skulle vara i Afghanistan. För Afghanistan är väldigt bra militär, liksom, ur ett strategiskt perspektiv jättebra ställe. Var det gränsar till sju olika länder. Här och där så kontrollerar du mycket av Asien. Så det de borde ha gjort i USA när Sovjet lämnade, det var ju att de skulle ha byggt några skolor. Mm där och sagt så här, de här skolorna det är till minne av att vi i USA, vi hjälpte er besegra Sovjet. Glöm inte det, vi är vänner, vi, vi, vi vill er bra. Men man gjorde inte det för att det var hemligt och så backade man ur. Så du vet många i Afghanistan, de vet inte att det var faktiskt USA som hjälpte dem med vapen och allting för att besegra Sovjet. Och med tiden blev ju mujahideen, talibaner och vände sig mot USA. Men jag tror att om, om de hade gjort det klart för folket i Afghanistan då hade folket i Afghanistan inte accepterat talibanerna. Så det är ett exempel. Jag tror att USA ångrar sig idag att de inte gjorde så. De ångrar sig. Eh, historien är grått. Mm. Man gör en massa sjuka saker och mm. i efterhand blir det fel. Men vad tror du då? Absolut, bra exempel också. Sen vet vi inte hur det hade utspelat sig i verkligheten nej, om du, USA nej, hade sagt det, de, det du beskrev. Men vad tror du om svensken någon gång slutar skrika på alla invandrare? För vi vet, det finns problem med invandringen. Det är vi överens om och det är hela samhället överens om. Invandrare är överens om det. Vi, vi vill försöka hjälpa att integrera på, på olika sätt och vis. Men vad tror du att att, vad tror du hade hänt om svensken hade sagt så här, vet du vad, um, Vi tycker att mycket av det som islam och den invandringen från mellanöstern står för är fel. Men vi vet också att det USA håller på med och har gjort de senaste åren är fel. Vi vill inte ta rygg på dem så som man har gjort eller stödjer dem på något sätt som att gå med i NATO till exempel. Det är också fel. Vi vill nu bygga vår nation här gemensamt med det vi har. Hur tror du det hade sett ut då? Men det finns ju inte stöd för det. Alltså, Svensken vill ju gå med i NATO. Så mm. det finns, du kommer inte hitta någon svensk om inte den är vänsterpartist som inte vill gå med i NATO. Det finns ett starkt stöd för det nu. Jag vet, vi fick ju inte rösta om det. Nej, men du vet när alla partier går ihop och säger vi, är, vi vill gå med i NATO, mm. då är svenskarna med på tåget också. Okej. Okay. Så, men jag, jag håller med, vi borde haft en debatt kanske. Men det mm. fanns ju ingen debatt. För mm. att Sverige är ett som jag skriver ett extremt land. Man tycker en sak en dag. Och sen, det är som en fiskstim. Mm. Det bara vänder plötsligt. Och då tycker alla ett helt annan <laughs> sak. Och alla är överens om att men nu, nu tycker vi faktiskt så. Ja. Så det här, är, det här är ett konstigt land på mm. det sättet. Mm. Men jag, jag, alltså Ali, jag tror inte det kommer hända att man kommer vända sig mot USA. För att det är en allierad till Sverige. Alltså jag ser inte så att vi ska föra krig mot dem. Nej, utan nej. bara sätt ner foten. Säger, Ni beter er som skit det räcker. Mm. Lägg av. Mm. Ja. Och jag tror många är överens om den saken. Ja, Man är inte för att det de gjorde i Irak. Och det de gjorde... Ja, men så som man lämnade Afghanistan. Och så där, det är man inte överens om. Men så här, jag är mer intresserad av att hålla med innanför Sveriges gränser. Här, vilka problem har vi i Sverige? Just det. Just det. Eh, och hur, hur, hur får vi en bättre integration i framtiden? Mm. För jag ser också nu när du nämner så här, vad var du sa om fem till tio år så kommer de här problemen vi har idag fortsätta. Mm. Jag tror att i takt med att SD växer så kommer problemen ta annan form. Det kommer bli mer, alltså mer tydliga problem folkslag emellan ungefär. Alltså beroende på din etnicitet, bakgrund och tro och religion. Sånt har vi aldrig sett i Sverige Nej. under min tid här. Nej. Men det tror jag kommer ske mycket mer framöver. Mm. Men tror du att det kommer att ske för att SD kommer att bli större? Eller tror du att det hade varit rätt oundvikligt med tanke på hur många som har kommit till Sverige från olika delar av världen? Jag tror att det är både och. Ja. Såklart. Eh, och jag tror att det löser ingenting att vi pekar finger på varandra och säger det är dig det är fel på. Du är inte som mig. Du är en fara. Din tro är en fara. Mm. Allt det du står för skrämmer mig. Här, du känner ju inte mig. Nej. Du vet ingenting om mig. Och Jag är en fara för dig. Hur? Jag fattar inte mm. hur. Men det är för att samtalsnormen i samtalet, i debatten i samhället har blivit så nu. Mm. Alla som inte ser ut som en, en viss typ av människa, som inte tror, har samma värderingar. Det är en fara nu. Eh, och det har, det har jag aldrig hört tidigare. Nej. Det hör vi nu. Och återigen, det är därför jag är inne på det här att det som sker i den stora världen, det präglar ju oss här i Sverige också. Eh, så det är därför jag tar upp de ämnena. förstår, jag förstår. Mm. Jag förstår. Alltså, vi står ju inför, som sagt, de här problemen kommer, det, det vi kan göra är att se till att de inte blir värre, mm. men de, kom, de är här för att stanna. Mm. Och det, Jag vet inte om du såg, men Socialdemokraterna kom ut med en rapport här häromdagen, som heter Ny riktning för Sverige 2030. Och i den rapporten så är de väldigt liksom, rätt tydliga och ärliga och, och skriver att eh, det har varit för stor migration till Sverige. Det finns en uppenbar koppling mellan kriminalitet och invandring. De skriver att integrationen har misslyckats. Att det svenska språket håller på att försvinna från vissa områden i Sverige. Och de pratar om... Det intressanta för mig i den här rapporten är att om jag skulle lägga den rapporten framför KD, SD, M liberalerna och säger, håller ni med då kommer de säga ja, mm. vi håller med. De här partierna tillsammans samlar 80% av Sveriges befolkning. Så debatten är över. Mm. Det finns ingen debatt längre ja. om huruvida migrationen har varit för hög, mm. om det finns en koppling mellan migration och invandring, att, att, att den att de demografiska förändringen är alldeles för stor, att, mm. att den håller på att förändra Sverige i grunden. Så, du vet, Debatten är över. Mm. Det intressanta för mig är nu, vad gör vi? Just det. Vad ska vi göra framåt? Och Det de säger i rapporten det är att de vill komma med åtgärder som Sverige aldrig sett innan. Typ beblanda befolkningen. Mm. Alltså, du vet, I Danmark där har man ju rivit ner områden för att se till att det blir en blandning. Mm. Eh, och de säger att vi ska blanda skolor eh, och elever så att man får en integration. Okej, nu vill jag fråga dig. Mm. Tror du att det finns ett stöd för det här bland svenskarna? Nej, absolut inte. Nej. Personligen tycker jag att det är en bra idé. Men, mm. men, men... det kommer inte hända. Mm -hmm. det kommer... Väljarna vill inte det. Varken från, eh, från sossarnas håll eller moderaternas håll eller de andra. Men ville danskarna det? Tyckte de det var en bra idé? Kolla, Det är det här som, är det, det, det som gör att vi inte kan jämföra oss med Danmark riktigt. Mm -hmm. För att Danmark har inte de volymerna som vi har. Mm. Så när Danmark river ner sina områden och de vill blanda skolor. Då är det så här att i en klass så går det 86% etniska danskar. Och resterande är med invandrarbakgrund. Det betyder att de absorberas in mm. i det danska. För att de är så få. Mm. Hur skulle du göra i Malmö? Mm. De är med utländsk bakgrund i Malmö De är i majoritet nu. Mm. Hur ska du blanda? Ja, jag var på väg till jobbet en morgon. Jag såg någon skolklass på utflykt. Alltså, det var 100% invandrare. I, det var den blåa linjen. Jag tror ja. de var från husbilen. Ja. Bara invandrare. Ja. Jag var så här. Alltså, jag tyckte jag vet inte. Jag tyckte inte synd. Men det var så här, inte om dem specifikt. Men jag tyckte synd om utvecklingen som har gjort att det ser ut så här. Du vet, det där du sa nu. Du skulle uppleva som väldigt rasistiskt. på ett Nej, sätt. det tror jag inte. Vad menar du då? Det är synd att områden som, alltså att, det är synd för att invandrare så som när jag växte upp, det fanns några svenskar. Nu är de inte kvar där. Nej. Och det är så här, men hur ska de här unga grabbarna bli en del av samhället ja. när hela deras klass bara är folk från ja. andra länder. Det går inte. Det går inte. Det är jättesvårt. Mm. Så var det när jag växte upp. Alltså att alla mina vänner var andra generationens invandrare. Mm. Men fotbollen, då var svenska majoritet skolan, svenskarna majoritet. så Det var ingen integrationsprojekt som Nej. gjorde att vi blev svenskar eller vi blev integrerade. Mm. Det var att det blev av sig självt. Mm. För att svenskarna var i majoritet. Nu är ju den svenska majoritetskulturen helt frånvarande från mm. de här områdena. Så jag vet inte hur det ska gå till. Nej, men om vi pratar om lösningar. Ja. Det har ju nämnts indragna medborgarskap och mm. sådana här olika konstiga saker. Vad tror du, finns det lösningar? Eller hur, det, hur gör man? Hur kommer vi från det här? Hur kan vi samsas? Hitta tillbaka till varandra? Eller... Jag, tror, jag tror att man ska sluta prata om lösningar. Mm -hmm. För det finns ing, alltså det, ingen... Det kommer inte lösa allting. Men vi kan se till att det inte blir värre. Okay. Att den här splittringen inte blir värre. Yeah. Jag skulle säga så här, i framtiden. Ju mindre vi pratar om de här frågorna. Ju ju bättre tecken är det på att mm. det håller på att bli lite bättre. Mm. Jag, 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 nej, alltså jag förstår vad du säger. Ja. Det var Morgan Freeman tror jag hade ett liknande argument när det kommer till rasism och hur man pratar. Han mm. alltså, sa sluta prata om, om rasism. Just det. Så, så, så löser vi det. Liksom. Eller sluta säga att jag är vit och du är svart. utan ja, vi, vi är människor. exakt Om vi ser på våra utsatta områden till exempel. Alltså det finns ju problem där, det kan vi inte komma ifrån. Men om man kollar, kollar tillbaka till historien i Sverige. du vet, Hur blev svenskarna svenskar? Hur byggde man det moderna Sverige? För Sverige var ett väldigt fattigt land för hundra år sedan. Alltså ett av Europas fattigaste länder. Det fanns trångboddhet som du inte kan fantisera om. Du vet, Folkhygienmässigt, det såg inte bra ut. Man kallade det för lort-Sverige. Så det man gjorde då, det var att man bestämde sig, nu ska vi bygga ett modernt Sverige, vi ska ditåt. Mm. Man hade en vision. Och då hade man, du vet, man hade paret Gunnar Alva Myrdal som de heter. Man hade liksom Per Albin Hansson, de här politikerna. De bestämde sig, men det var en ganska auktoritär stat. De var rätt pockande i människors liv. Mm. Och samma sak, Vi ska ditåt och om inte ni vill vara med på den resan då kan det hända att polisen knackar på eran dörr. Okay? Men det sjuka är att svenskarna gick med på det. Mm. De ville gå med på det för att de såg vilka problem som fanns. Och de kanske såg att det gick åt rätt håll. Ja, mm. ja, också för att det var ett väldigt homogent land. Mm. När alla tycker lika, som vi har pratat om, alla har samma syn på livet, då är det lättare att gått åt en viss riktning också. Mm. Så det man gjorde det var att för att till exempel bryta trångboddheten då var det så här att man hittade de familjer där barnen inte hade egna rum då drog man in familjens bostadsbidrag och sa tills ni flyttar en, till, en, till en större lägenhet där barnet fått eget rum då får ni tillbaka bostadsbidraget. Mm. Det här var helt okontroversiellt. För att man ville inte ha trångboddhet. Mm. Då satte man hårt mot hårt på ett sätt. Och det här förebyggde trångboddhet på ett visst sätt. Eh, du vet, om man går ännu tillbaka i till tiden, typ 30-talet. Då hade vi en kvinna som hette Elise Ottar-Jensen. Eh, hon åkte runt med en husvagn runt i Sverige och pratade om preventivmedel. Och hon var väldigt tydlig och sa så här, man skaffar inte fler barn om man inte kan ta hand om dem. Det är orättvist mot barnet och det blir orättvist mot mamman. Helt okontroversiellt. Idag har vi diasporer i Sverige, specifikt specif kanske den somaliska gruppen och andra grupper som inte använder preventivmedel av kulturella och religiösa skäl. Då blir det trångbott, då kan inte barnet ha ett eget rum, när det är dags att göra läxor kan han inte eller hon vara i, i hemmet, då kanske den går runt i centrum och hänger, det kommer orsaka problem. Men det är också problem för mamman. För du vet, se vad man vill, men Sverige är ett land där både föräldrar måste jobba mm. för att se till att det här hjulet Sverige snurrar. Vi har den här tvåförsörjare-modellen. Hon hamnar i en kvinnofälla. Hon måste vara hemma och ta hand om sina sex, sju barn. Då kommer inte det funka med det svenska systemet. Mm. Så det vet, sådana här åtgärder som vissa kan tycka är, så här, shit, det är ganska extremt. Men det var så här Sverige gjorde förr för att bygga det här landet som vi har nu. Mm. Och vi kommer behöva göra något liknande med, menar jag kanske idag. Det stora problemet är att det är inte ett homogent land, det är ett heterogent land. Så hur ska du få med alla på tåget? Mm. Det kommer vara en utmaning. Det kommer vara en jätteutmaning och eh, sen du glömde nämna att Sverige deltog inte i andra världskriget. Så Nej. Nej. Det var väl också en, en fördel ekonomiskt. Så när andra länder... Eh, Eh, liksom länder mer eller mindre låg i ruiner så mm. hade Sverige sina fabriker intakta och mm. det var så man lyckades bli ett av världens och ibland världens rikaste land. Mm. Ja. Mm. Idag så är det inte heller på samma sätt för nu bidrar man med att skicka vapen som kostar jättemycket ja. och man bidrar med pengar till områden som är i krig och sådär. Mm. Så det drabbar ju också ekonomin för landet. Men ja, jag vet inte alltså, hur man löser det. Jag ser ett mörker framför mig. Mm. Helt ärligt. Och jag vet inte hur vi ska komma runt det här mörkret. Jag tror nästan att, jag får ibland helt ärligt känslan av vad Sverige nu kommer tycka är rimligt. Är literally så här att sätta vissa människor i ett tåg och bara skeppa ut. Liksom ut. Vet du vad, jag tror att det finns ett stöd för det bland svenskar. Visst, det ja, det. och det, det skrämmer det. mig. Jag håller med dig därför att svenskar är ett läskigt folk på det sättet. <laughs> För att nu är du de, rasist. Nej, nej, nej men för att, för att de kan ganska snabbt ändra sig. Exakt. Det är det jag känner också. För du vet, tänk det var inte så länge sedan Då man sa vi bygger inga murar i Sverige, öppna era hjärtan som Reinfeldt sa, alla är välkomna, refugees welcome. Det tog sex, sju år. Vad sägs om att driva alla medborgarskap exakt. och skicka hem alla? Exakt eh, man svänger jättefort. Sjukt. Det är läskigt. Det är jätteläskigt. Men jag tror att vi är på väg dit. Och jag tror att folk vill ha ordning och reda i Sverige. Mm. Men för att man ska du vet, se till att det här blir lite schysstare. Låt mig ett konkret exempel. Ta Åkessons utspel moskéer, förra veckan eller? om moskéer. Mm. Han ville riva moskéer sa han. Och han ville också stoppa nybyggnation. Eller nya, nya moskéer som ska etableras. Okay. Det han också sa i talet är att de moskéer där det finns antidemokratiska värderingar, antisemitism, svensk fientlighet. Det är de han ville riva. Det är, eller? Där är bullshit. Ja, Okej, okay. jag håller med dig, men låt mig komma till yes. det. Det är de han vill ska liksom rivas. Sen blir det såklart reaktioner på det här. Såklart. Främst från politiker, men det är mer ideologi. du vet. De ser sin chans att trycka till honom. Så de... Men det blir också reaktioner för muslimer, mm. för moskéer och så. Och, i... och de säger det du säger, att de känner sig inte längre välkomna i Sverige på grund av sin religion och bakgrund. Och jag förstår dem. Men du vet, jag hade önskat att de också kunde lägga till någon mening efteråt och säga men vi håller med om att moskéer där det bedrivs värderingar som går emot det svenska sättet eller alltså värderingar eller eh, som hotar det svenska samhället där det finns extremism där man lockar människor till våldsbejakande. Vi vill inte heller ha de moskéerna i Sverige. Mm. Alltså, jag lovar dig Ali, du hade fått över hälften av svenskarna på din sida. Bra sagt. faktiskt. Du hade fått det. Yes. För att Det som händer med svenskar nu det är att deras misstänksamhet gentemot islam och muslimer det är att de, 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 de ställer sig alltid frågan var har vi dem? Mm. Vad tänker de egentligen? Kan vi lita på dem? Mm. Och jag, jag vill inte att det ska bara behöva vara så här, men jag tror att muslimer i Sverige måste resa sig upp och faktiskt säga ifrån. Du och jag vet mm. att de flesta muslimer, majoriteten av muslimer i Sverige som, som har religionen som en privat sak som inte är med i moské. De gillar inte de här moskéerna. Mm. De, gör, de gör inte det. De tycker att de där personerna är skumma. Självklart. Ja, men de, av olika anledningar ser de inte till. Dels mm. för att de har ett liv. De går till jobbet som alla andra. De orkar inte engagera sig. Dels också för att de är lite rädda. De vill inte hamna i clinch med de här. Och inte bara det, här. jag tror också när han säger, när Jimmy uttalar sig på det viset, när han säger så här moskéer som uppmanar till extremism eller antisemitism. det är så här, Men vad definierar du som extremism mm. eller antisemitism? Men Det finns exempel. Du okay. har Bellevimoskén mm. i Göteborg. Du har den här alimam Imam-moskén. Du har jävle moskén om, om han skulle säga de här tre moskéerna, där bedrivs det extremism. Okay? Du kommer få svenskarna på din sida och muslimerna. För de håller också med om att det här inte är några schyssta moskéer. Det vet jag inte om det är så faktiskt. Det finns, och det, typ av, hur kan man bevisa det här? Att äh, de bedriver? Säpo har koll på de här moskéerna. Vi vet att Gävle moskén, det var med han Aborad, okay. som sen blev utvisad från Sverige. Mm. De hade rekryterat människor eh, till IS bland det annat. Det är ett problem. Exakt. Där har vi ett tydligt problem. Exakt. Vid moskén, samma sak. Okay. De hade också rekryterat människor till IS. Det här vet vi, det är redan klarlagt. Nämner du de här tre moskéerna, då får du både muslimer och svenskar på din sida. Mm. Och även dina politiska motståndare, för du vet, de vill ju inte försvara de här moskéerna. Mm. Okej. Okay. Jag önskar att fler muslimer kunde. Istället för att säga att det är synd om oss. Och jag håller med det, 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 det finns en muslimfientlighet i Sverige som håller på att öka. Jag, jag håller med och det är, inte bra, det är inte bra. Men jag tror att det går att motverka om muslimer också visar majoritetssamhället i Sverige vad de tycker om extremism och mm. de här frågorna. Men det gör, jag tycker muslimer det gör det, det är väldigt tydligt. Sen om vi tar det här exemplet Bellevue moskén. Jag känner inte till så jättemycket. Jag känner till moskén och jag vet folk som går dit som inte man är ingen av dem de är extrem. Nej. Sen kanske vi också ska säga att det är inte moskén och hela den verksamheten som har rekryterat folk till IS. Det kanske är en, två, tre personer som har Som har kopplingar till moskén. Ja, som kanske går, bor nära moskén. Och går dit ja, ja. Och så de Men då blir moskén en sorts rekryteringsbas. Men Då är det också fel av Åkesson då att säga moskéer som stödjer det här. För det, är inte, mm. återigen, det är en individ vi pratar om. det är inte moskén. Men det kan också finnas predikanter där eh, som, som har ett problematiska liksom, sätt mm. att se på livet. Okej, okay, men med det sagt. Mm. så här, Både du och jag vet mm. att SD och Jim och Åkesson, de vill ju inte se några moskéer alls i Sverige. Ja. Alltså oavsett hur demokratiska de än må vara, mm. de vill inte se dem. Eh, så en av imamerna gick ut och sa att Jimmie Åkesson, välkommen till vår moské. Absolut. Vi kan ta en bulle och vi kan prata. Vi vet att Åkesson inte kommer att dyka upp där. <laughs> Såklart. Därför, och, och det är det här som också skiljer SD från de andra partierna. För de andra partiledarna, de skulle dyka upp i moskén. Mm. De skulle skaka hand med imamen och säga, men var ärlig med oss nu. Hur ser det ut med extremismen här och vad gör ni för motverkare? Man skulle föra en dialog. Mm. För SD och Åkesson, det skulle inte se bra ut för deras väljare om ja. man står och skakar hand med en imam. Exakt, Förstår det går du? Emot hela deras Grejer. De, ja. de vill ju inte ha islam och inte heller muslimer heller. Och Det där är också läskigt, att ja. hela deras ja. partipolitik och det de får stöd för är den här extrema ståndpunkten mot en religion. Ja och nej. Eh, SD är så stora som de är. Inte för att de är extremister på ett sätt eller har en väldigt extremistisk bakgrund. Man har röstat på dem trots det. Förstår du skillnaden? Trots att de har den här bakgrunden och, och rätt problematiska personer i partiet ibland. Man har röstat trots det. Mm. För att de andra partierna har misslyckats så kapitalt med att ta upp de här frågorna mm. på ett sätt som svenska väljare vill att man ska ta upp det. Just det, Men nu känns det som att SD ta, alltså, tar poäng genom de ja. här sjuka uttalandena. De ja. gör medvetet. Ja. Liksom. Men jag tror att det är viktigt att vi definierar vad anses vara extremism. Mm. Inte du och jag, men generellt samhället. Och det är därför muslimer kanske inte vågar säga vi håller med. Vi tycker inte att moskéer som bedriver extremistisk verksamhet bör finnas i Sverige. För vad är extremistisk verksamhet? Är det typ att jag ber min dotter ta på dig slöjan när hon är 12 år gammal? Är det extremistiskt? Det är också en definitionsfråga. Mm, för dig mm. kanske, för någon annan kanske inte. Och mm. vem ska bestämma sådana här saker? Ska hon vara 15 när man säger åt henne att ta på sig slöja? Eller är det också extremistiskt? Mm. Det är sådana här definitionsfrågor. Och vissa av de här frågorna kan vara väldigt känsliga för muslimer. Ja. För det är så här, nu trampar du mig på tårna. Väldigt det. mycket. Och det här för mig är inte extremt. Men du mm. säger att det är extremt. Och det är där vi har en stor krasch. Ja. Och ja, i svensk kontext så håller jag med om att det finns lite plats för att en ung tjej ska på sig slöja till exempel. Om man, speciellt om man misstänker att det är med tvång. Mm. Alltså att vad händer om hon inte har det på sig? Eh, extremism skulle jag säga är desinformationskampanjen mot socialtjänsten. Att de kidnappar, svenska, eh, att de kidnappar muslimska barn. Det är extremism. Eh, extremism eh, Förlåt, såg ja. du den här med Ulf Kristersson i Göteborg? Ja. ja Där han råkar ja. förseja sig. Okej, okay, det råder ju lite delade uppfattningar om han, om han håller på att säga folkmord eller om han håller på att säga folkrättslig eh, försvar. Det. Såg du videon? Jag såg videon? Vad tyckte du det lät som att han höll på att säga? Eh, jag tycker att i början så kanske det lät som att han höll på att säga folk. Mm -mm. <laughs> Exakt. Ja. Det kom ett M där. Jag, jag kan förstå, jag kan förstå om du uppfattar det så. Men, men det, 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 ma, Jag tror inte att det var det han försökte säga utan det var mer eh, Folkrättslig försvar eller något sånt där. Vill ja. jag säga. Men, ja. Skulle du, du har ju pratat med honom i podden, har du inte? Ja. Skulle du våga erkänna att han råkar försäga sig? Men jag tror inte han gjorde det. Nej, jag, vet. jag tror han var stressad och det ja. råkade komma mycket ja, tankar. Och du vet och... när någon säger folkmord, folkmord. Exakt, då självklart. Det hade liksom Exakt. I huvudet. Men det sjuka var hur han efteråt sa jag sa inte alls Sådär. Jag mm, sa mm. folkrätten men ja. du sa folk. Åtminstone mm. ja. sägs så här. Men det var en hetsig situation. Folk ja. skrek folkmord hela ja. tiden. För alla hörde det. Ja, du det får också se det med så här politiska glasögon. En mm. politiker även om den var alltså, faktiskt skulle, skulle aldrig erkänna det. Mm. För det blir ju lite politiskt självmord. Mm. <laughs> Utan det är bättre att säga nej jag gjorde inte det. Ah, okay. men, ah. men du nu har vi suttit här ett tag. Yes jag, jag tycker inte att det blir någon stor clash nej, mellan oss. Nej. Vi kan ju, ska vi clasha? Jag kan börja. <laughs> vi hade ju en deal. Det var dealen. Vi hade en deal. Att vi inte skulle prata om ett visst krig. <laughs> Som pågick. Ja, du, för att du, du hade ju den diskussionen med vår vän Omar. Ja. Jag gick ju, du har säkert sett när jag gick. Ja, ja. Ja, vad tycker du om det? Jag tror, jag tror så här, jag, jag tror att det gick hem hos dina okay. lyssnare och fans. Men det går inte hem hos majoritetssvenskar. Ja. För att då är det som att man har förlorat. Exakt. Men vad skulle du säga om att jag gjorde det med flit för att jag vet att det skulle generera views? Nej, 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 det tror jag inte. Jag tror det inte. avsnittet är deras mest sedda avsnitt. Ja. Det är klart att det blir bra för dem. Men nej, jag, tror, jag, alltså jag såg videon ja. och jag såg att du. Eh, så här, jag lyssnade på avsnittet med dig och Omar eh, i den här podden. Mm. Och, eh, du verkade mer kontrollerad. Mm. Du, trots att det var ett känsliga ämnen så var du, eh, du hade koll på dina känslor. Mm. Det, hade, det hade du inte i debatten mot honom i deras podd. Jag kan säga så här, Det hade jag nog inte lika mycket som det första. Absolut nej. inte. Såklart. För det är ett väldigt känsligt ämne och de här bilderna vi ser är för, alltså förskräckliga. Jag håller med. Det är jätteäckligt. Alltså jag har literally gråtit jag över Instagram-videos Det har aldrig hänt. Men jag kan när jag hör en sån här alltså Och Det är sjuka bilder. Det är ingen idé att vi går in på det i nej, detalj. Nej, men, jag liksom. med dig. men, och sen så, jag är ju lite TikTok-skadad. Jag vet inte om du vet vad det är. Tiktok ja. Nej alltså en Tiktok-skada. Nej, nej, Tiktok-skada är att man har en viss typ av personlighet inför kameran som man tror, jag vet inte om det är sant nu, genererar krigs och views. Har du en sån personlighet? Jag kan, jag kan ta till mig den personligheten. Alltså, okay. Det är inte att jag byter personlighet utan jag ändrar tonläget, mm. jag ändrar röst. Alltså, Men jag har inte märkt av det alls här idag. Nej, jag har inte den. Du Nej. såg ju det med avsnittet med Omar. Det ja. var lite mer TikTok. För jag hade också en, en idé om att jag ville på så kort tid få ut så många argument som möjligt. Mm. Och jag visste att jag kunde bli avbruten när som helst. Så jag ville verkligen trycka på de här argumenten. Och jag ville, eller jag önskade, att jag kunde göra någonting som får den här videon att nå ut till så många som möjligt. Mm. För att min Men det lyckades mål... du med? Eller? Det lyckades jag med. Ja. För det är deras bäst sedda podd ja, hittills. Ja. Det kanske... Men tror du att folks fokus av, av, av spridningen blev vad du ville säga mm. eller vad som faktiskt hände att du lämnade? Jag tror både och. Mm. Jag tror händelsen ledde till att folk blev nyfikna. Eh, och sen så tror jag att folk eftersom att de var nyfikna kollade på videon. Eh, och jag vill tro också att majoriteten som ändå inte hade stått på min sida. Spelar ingen roll vad jag hade sagt. De, hade ändå, de hade ändå inte gillat det. Nej. Så, så jag sket lite i vad de tycker. Eh, och jag vill nå ut till den eh, lyssnaren som kanske inte riktigt vet vart den står. Mm. Och därför vill jag få in så många argument på så kort tid som möjligt. Mm, mm. Så att den kanske blir så här, Oha, det här har inte jag hört, oj shit är det så? Ja ah, mm. det här måste jag kolla upp, typ mm. sådär. Eh, så det var lite min taktik med det mm. hela. Har du pratat med Omar sedan dess? Det har jag faktiskt inte. Nej, okay. Nej. Har du pratat med honom sedan dess? Ja men vi är ju <laughs> vänner ju. Har ni, har ni nämnt det här någonting? Ja ja det är klart. Ja. Det är klart. Och vad säger han då? Nej, men Han, han sa bara att, att du var väldigt känslomässig involverad. Ja. Och Det är klart att jag förstår det. Ja. Han var också lite känslomässig. Omar är... O, alltså, du vet, man brukar skämta om att män är okänsliga, alltså mm. inte har så mycket kontakt. Omar är extrem på det sättet. Mm. Han, är väldigt, han kan upplevas väldigt kall. Mm. Och, Ja, för rationell kanske. Men jag upplevde att han höjde rösten och du vet, kroppsspråket vart lite mer... Han är ju en arab trots allt. <laughs> Exakt, jag kom åt den där äh, genen inom honom tror jag. Det kan jag. man inte komma ifrån. Nej, precis. Um... Ja. Men du har ju, vill du prata om det som sker i Palestina då? <laughs> Så här, någonting jag har lärt mig om den här om Israel-Palestina är att öppnar man en dörr mm så öppnar man samtidigt 14 andra dörrar. Mm, mm. Och du vet om jag säger någonting då vill du gå igenom de andra dörrarna också. Jag fattar. Och så blir det en evighetsdebatt. Men det enda jag kan säga så här. Eh, det, för min del, mitt engagemang har först och främst varit att, att jag har sett en ökande antisemitism i Europa och i Sverige. Och jag har sagt så här, fan det är vidrigt. Och att jag förstår att Israel har att de vill ge tillbaka för det som hände 7 oktober och det som händer i Gaza det, det är fruktansvärt. Det är fruktansvärda bilder som du säger. Eh, det händer alltså Jag tror inte någon i världen och i Sverige Europa som ser det här tycker att det är fina bilder. Det, det är Nej. fruktansvärt. Vi behöver kanske inte som du säger gå in på djupet mm. eller eh, rätten till att ge tillbaka eller sådär för där är vi väldigt olika. Eh, jag tycker inte att det handlar om att ge tillbaka, det handlar om något helt annat. Eh, för, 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 ah, för, eh, baserat på historien. Men du nämnde antisemitism. Mm. Vad är det egentligen? Vad, vad, vad innebär det? Eh, det är ju eh, att man har idéer eller föreställningar om judar. Det kan vara hatiska, men det kan också vara konspiratoriska. Och det här är ett gammalt begrepp som kommer från 1800-talet som är en väletablerad begrepp som, som finns där. Och, och Det som gör den speciell med en annan form av rasism det är att du vet, rasismen mot svarta eller muslimer eller muslim. Oft, klassisk form av rasism. Det är oftast att man ser ner på människor. Man tycker att de inte är lika mycket värda. Att de, de är lata, de är smutsiga. De... Ociviliserade barbarer. Exakt. Ja, exakt. antisemitism är en annan sorts rasism. Det är att man på ett märkligt sätt ibland ser upp till den man föraktar. Alltså att man säger de styr världen, de styr banker, de, st de är alltid med i något hörn och, och så där. Det är en annan form av, av rasism. Eh, och det kan, kan komma från vilket håll som helst. Eh, klassisk rasism, jag, jag blir inte förvånad när jag stöter på den. För att, det är klart att du har liksom, de här åsikterna, shit, ja, men jag, jag, jag är inte förvånad. Antiras, eh, antisemitism det kan komma från vilket håll som helst. Från höger, från vänster, från lågutbildade människor, välutbildade <laughs> människor. Så det är det enda jag har egentligen bara sagt att det här är vidrigt. Mm. Men de här demonstrationerna, skulle du säga att de är antisemitiska? alltså De som vi har sett i hela världen, i miljontals mm. människor. Är alla de antisemiter? Nej, självklart inte. Det finns många i de här demonstrationerna som genuint är där för att de lider med palestinier i Gaza främst. Så Vi har haft judar med i dem. Ja, ja, jag håller helt med, mm. absolut. Sen finns det saker som sägs på demonstrationerna som man inte kan komma fram ifrån att de är antisemitiska. Mm. Som till exempel from river to the sea. Det är inte antisemitiskt. Jo, jag förstår, men, det, men, men det, det finns de som gör kreativa tolkningar av det och säger att men det handlar om mänskliga rättigheter och frihet och att mm. alla ska leva sida vid sida. Mm. Men då måste man också, och jag erkänner det, mm. alltså jag säger att det finns de som, du kanske har den, den tolkningen av det, men då måste du också ge mig att det finns de, många andra som har tolkningen att från eh, floden till, till medelhavet så ska det inte finnas några judar. Mm. Staten Israel måste upplånas för det är palestiniernas land. Mm. Men det handlar om sionism. Det är ju det som är skillnaden. Det är, mm. Jude och sionist går inte alltid i, i, hand i hand. Mm. Jag vet inte, i andra världskriget, nazisterna, var de kristna? Eller var de ateister? Jag vet inte vad nazisterna var. Eh, eh, kristna. Var de det? Ja. Eller, ja. Det är det, någonting. Men ja. nazismen går inte hand i hand med en religion. Alltså Alla kristna är inte nazister. Nej. Precis på samma sätt som alla judar inte är sionister. Men det är också vad man menar med sionism. Alltså, du, du, kan, du kan ha en väldigt enkel förklaring på sionism som mm. många judar ställer sig bakom. Och det är att eh, staten Israel ska finnas kvar och att judarna ska ha ett hem. Mm. That's it, inte mer än så. Och så finns det andra som har mer extrema tolkningar. Som ultraortodoxa judar, som är ultra sionister, som är bara vi ska ta över Västbanken mer och mer och köra ut palestinierna och de ska inte finnas i Gaza heller. Men det där är inte det finns de ortodoxa också. judarna. De ortodoxa judarna är de här med flätorna och hatt. De är ju inte sionister, de är tvärtom. De uh, uh, jag menade du vet, ortodoxi, i, i tänket. Uh, jag fattar. Uh, uh. För att, okay, Om vi tar ramsan specifikt. From the river to the sea. Palestine will be free. Okej, okay, Tolkar man det att utrota judar? Det, det är vad sionister vill påstå. Mm. Men om du frågar en palestinier så handlar det om att nej, det handlar om att vi ska leva fritt och sen självklart får du bojudar här. Det finns alltså judar som, som bodde där, som mm, är araber. och Och allt möjligt. Eh, och sen tycker jag Det är löjligt att man pekar på en ramsa samtidigt som Israels ministrar har sagt sjuka grejer. Att de krigar mot djur. De ska jämna med marken. Det här är ministrar som har våldskapital. Det är så här, okay, du kan komma och peka på människor i Stockholm och runt om i världen som sjunger en ramsa men du pekar inte finger på dina egna ministrar som förfogar över allt det här våldskapitalet. och faktiskt uträttar Det Det är lite löjligt. för mig. Jag måste säga Sak, att också för att Netanyahu skulle bilda regering så var han också tvungen att gå med i ett väldigt högerextremistiskt yes. parti. Så Jag tror inte att det där alltså är... Jag tror det är de här människorna som har den ideologin som tror på, mm. på sin grej. Mm. Jag tror inte att det speglar folket i sig. Mm. Eh, Netanyahu var ju liksom på väg ut exakt innan kriget. Mm. skulle man kunna ja, Väldigt argumentera. låga opinionssiffror. Precis. Så att jag tror att de människorna som är uppe i Israels makt just nu har väldigt starka åsikter kring muslimer och araber. Mm. Ja, ja. Specifikt. Ja, mm. ja. Och de, de, de kommer med stor sannolikhet att åka ur. Det hoppas jag. Ja. När det är klar. Och Det är också en sån här sak. Alltså, jag har inga problem med att så här, föra en... Okej, okay. låt mig bara lägga fram det här. Jag kan föra en konversation med någon som är Israel, vad ska man säga, kritiker eller sionismkritiker mm. och prata om Netanyahu och den vägen han har tagit, mm. de han har allierat sig med. Jag är helt med på det. Du vet, ja, alltså Den här snubben han har fuckat upp väldigt mycket. Mm. Helt med på det. Och alla demonstrationer som har varit i Israel senaste åren mot honom. Mm. Att han försöker ta makten från högsta domstolen mer och mer till sig själv. Jag är helt med på det. Men om jag misstänker att den här personen jag för debatten med också är ett antisemitiskt, mm. då vill jag inte ha den debatten med honom. Förstår du? Just för att jag är så här, vi har det här av olika av fel mm. anledningar mm. du och jag. Mm. På samma sätt, du vet om jag har det med en, någon från NMR. Mm. Som är så här, oh, nej, men du vet, vi har utmaningar med invandring i Sverige och, mm. och bara vänta nu. Mm. Vilken anledning ser Förlåt, du det för tittarna, så. Tittarna vet nordiska ja, exakt. Så de nordiska motståndsrörelserna. De nämnde mig förresten i en podd som de har, fick jag höra. <laughs> de gillar det, va? Eh, de, har du sett den här videon där jag bråkar med den här tanten på stan? Nej, nej, jag missat det. Har du? Nej, jag missat det var en tant det. som är ganska känd. Mm. Eh, hon sprang på oss i stan och började skrika på oss typ och bad mig att åka hem. Hon kallade mig för att jag ockupera Sverige. Oj. Och jag var där med en svensk tjej som är superblond. Alltså, du kan inte mm. bli mer blond än det där. Och hon bara, ni ockuperar Sverige. Jag bara, men kolla på henne. Jag bara, Vart fan ska hon ta vägen? Det var superkul. Så de hade sett en videon och då alltså nämnde jag det här. Jag hade inte ens varit i Sverige om inte USA bombade mitt land. Mm. Och det sa de på sin podd, så här, men det är ju korrekt. Alltså. Han hade ju inte varit här. Ja. Om inte okay. det var krig. Men du vet, det är det här som, är, som, som jag tycker är rätt obehagligt. Och, och som Jag vill Jag, jag vill vara på min vakt på det här. Mm. Nordiska motståndsrörelsen stöttar palestinier av fel och deras kamp yes. för att de hatar judar. Vet, och Det håller jag inte med om. Exakt. Jag tycker inte heller det är så här, fan vad bra. Ner, absolut inte. Nej. För Vi må tycka samma sak just nu om en grej men vi tycker av två helt bra. olika bra. anledningar. Och Det är jätteviktigt. Absolut. absolut. Alltså grejen är Hade muslimer gjort det som Israel gör idag mot vilken annan folkgrupp som helst. Jag hade inte hållit med muslimerna. Mm. Jag hade sagt, vad fan håller ni på med? Mm. och Vi hade exempel Isis. Majoriteten av muslimerna tycker inte om vad Isis Nej. gjorde. Katastrof! Så för mig det spelar inte roll så här, bara för att offren är muslimer, därför är jag på deras sida. Mm. Det handlar också om rättvisa. Det här är för mig fel oavsett vem som mm. gör det. Det, det är inte rätt tycker jag. Mm. Så att, eh, det handlar inte om att så här, jag hatar judar. Absolut inte. Nej, tvärtom. Nej, nej. Och många mm. judar för mig de är hjältar som har varit med och fått sin röst hörd. Mm. Och det, jag blir, så här, mitt hjärta mjuknas upp mm. av det. För då ser jag att vi kan stå gemensamt ja. mm. för rättvisan. Mm. Som jag ser på rättvisa. Om jag ska spinna vidare på det vi pratar om nu. Mm. Eh, om tar det på inrikes. Yes. svensk mm. exempel. Mm. Du vet, alla vi i sista måltiden. Vår podd. Vi är alla invandrarbakgrund. Chang är född i Sverige, men vi är alla andra. Mm. Vi, har, vi har alla invandrat till Sverige. Vi kan sitta i avsnitt efter avsnitt och bäsha på svenskarna, mm. på svensk kultur. Allt som har med Sverige att göra, vi bara skrattar åt det. Och, och du vet, så här. Men det kommer från kärlek. Mm. Det kommer från vår kärlek för Sverige som land och svenskarna som folk. Mm. Okay? Så vi är trygga hur mycket vi än bär sig på svenskarna. Jag vet inte om du känner av det, men jag har någon så här sjätte sinnet för det här att om jag sitter med invandrare, speciellt andra generationen om man kommer in på Sverige och svenskarna och sättet de pratar om svenskar jag kan på en gång snappa upp att det här kommer inte från kärlek. Det här kommer från en sorts frakt mot Sverige och svenskarna. De ser ner på dem. Det är därför de ser de här sakerna. Jag backar undan direkt. Jag vill inte ha den Nej, Jag fattar. Jag förstår. Har du hamnat i sådana sits? Ja, det är klart. Jag bor i Kista. Det förekommer att folk stoppar mig. Jag hörde dig på tycker du borde sagt si och du borde sagt så. Chilla bror. Softa. Så. Jag tror att det här grejerna du har gjort i ditt liv innan, alltså ja. som du kanske ska man säga, tyckte att det var synd eller som nu, alltså att du har druckit och festat. Mm, mm. Jag antar att du har kommit i kontakt med väldigt många svenskar också. Mm. Det gör ju att man lär känna människor. Mm. Du vet, man kan tycka vad man vill om dem, men de blir ju människor. För ja. Dig. Ja, ja. Ja. Alltså, jag tycker inte illa om svenskar, jag tycker kanske illa om vad svenskar börjar tycka nu för tiden. Ja. Så här, bro, softa. Mm. Jag är ingen fara. Du känner inte mig. Nej. Jag kommer inte erövra ditt land. Jag kommer inte sno din flickvän eller vad de mm. säger med ditt jobb. Du mm. Vet. Mm. Men jag kan, jag kan höra på dig ändå att, det är liksom, att du har många svenska vänner. Eller, ja, jag är en del ja. av samhället. Liksom. Ja. Mm. Men det finns de som, och det här är sorgligt, det är hemskt, de är födda i Sverige. Mm men de har haft nollkontakt med den svenska majoritetskulturen. Absolut, Och det är jättesyn. Ja, men och när de pratar om svenskar, det låter hemskt. Oh. För att de har aldrig ens träffat, alltså, träffat dem fysiskt, men inte... Att man har suttit och du mm. vet, ätit bröd med dem och Nej. druckit vin med dem. Men det här går båda hållen. Sen finns det svenskar Absolut. Som, som hatar invandrare. Absolut. Har, helt, klart. Så att det, mm. helt klart. Tyvärr, det, det är den här splittringen som, mm. som har uppstått nu. Nej, men, ja, alltså, jag tycker inte Sverige är ett dåligt land. Tvärtom, jag, jag har berättat det här exemplet många gånger i podden. Nu när det här kriget har brutit ut så satt jag på ett morgonmöte på jobbet. Åtta på morgonen, en varm kopp kaffe och jag bara det här är privilegium. Det är klart. Det där lilla för mig, det var så här, jag är privilegad som får sitta här. Mm. Eh. Men kolla, det är det här jag menar. Jag, har så, jag känner igen det här sättet att resonera. För att det, det, det är sådana människor jag också närmar mig till. Mm. Att det finns, det finns en inneboende tacksamhet ändå mot det man får vara del av. Alltså, mm. vi, har ju, vi har fucking vunnit på Lotto. Du och jag. Det har vi. Ja. Och men jag känner så här, varför jag? Alltså, förstår du? Jag börjar känna jag skuld i det. Jag med. Jag känner skuld för det jag har ändå blivit erbjuden i Sverige. För exactly. att jag har kusiner. Och, och Släktingar i Afghanistan nu, som Exakt. bor under talibanernas styre. Exakt. De skulle gå över lik ja. för att få, få ha dig. Det, ja. det. Eller om vi var i, i Gaza just nu. Jag var ja. så här, alltså, varför jag, det är det som får mig att må dåligt. Varför kan vi inte bara sluta? och Istället mm. för att rättfärdiga de här morden, dessa krigen mm. som... Irak är det inga terrorister, Afghaner är det inga terrorister, det är annat. Det är intressen och pengar och sådär. Så vi måste sluta hata på varandra mm. först och främst. Och kanske sätta våra politiker på sin plats och säga hej, nu gör du något som jag inte står bakom. Mm. Lurar inte mig att tro att det du gör är rätt, för det mm. är det inte. Mm. Och nu kommer vi drabbas av en ny flyktingbåg i värsta fall, liksom, mm. som kommer påverka vårt samhälle, mm. splittra oss ännu mer och så vidare. Men det är det här som jag tror är jätteviktigt i, i debattklimatet. Och, och det, och det kommer vara tufft att navigera sig kring det, men det viktigt är viktigt. När jag för de här debatterna, jag vill ändå veta vem du är mm, och var du mm. kommer ifrån. Mm. Jag vill veta om du på riktigt vill Sverige väl. Mm. Förstår du? Att du vill att Sverige ska fortsätta vara ett bra land. Mm. Inte att du hatar Sverige. Mm. Det är därför typ jag blir så här lack ibland när man ger sig på med dina studenten Musa Asal, mm. som är ändå är en vän. Jag känner honom, och när vi pratar jag hör att du vet, han älskar Sverige. Ja. Snubben älskar Sverige. Ja. Och han är så här, jag växte upp under de här omständigheterna och jag älskade det. Ja, jag vill klart. att det ska fortsätta vara så. Ja. så. Men problemet är att när en invandrare, typ nu kanske ni, era lyssnare känner er och de har liksom någon sorts relation till er. Så får ni rätten att kritisera. Men jag som kanske är lite mer okänd för många och kanske syns nu på TikTok någonstans bara Ej, vänta. Varför säger han så här? Varför kritiserar han mitt mm. land, mitt folk? Jag får tycka vad jag vill, han får inte vara här. Nej. Så det är inte heller rätt. Nej, men jag håller med liksom. dig och det är för att um, man inte ser dig. för att du vet Den här Förändringen i Sverige har gått så fort, mm. så du är inte en individ. Mm. Eh, riktigt i Sverige mm, mm. Medan om det var en vit person ja, med blå ögon som var vänsterpartist ja, då är det Som som sa exakt samma saker som yes. du då skulle man inte säga att han är Sverigefientlig. Utan han är ideologisk vänster. Exakt. Förstår exakt. du? Man har en ideologisk eh, argument Låd, och det är också tycker jag. Alltså, invandrare får också ha åsikter kring Jag håller med, dig. Nation, jag håller med de nu befinner sig i, och så vidare. Har du sett den här filmen Play? Det är med ja. Ruben Östlund. Är Det en svensk film? Ja, det är en svensk film den är från 2012. <styr> okay. Men Det handlar om det är ett gäng så här, svarta killar, unga killar som hänger typ, i nån Stockholmsförort och så typ, tar de en vit kille och så så här, de är de taskiga mot honom och så här, nästan lite så här, sadistiskt ibland mot mm. honom. Det är en väldigt eh, intressant film, jag kan rekommendera det. Och han åkte runt i Sverige och visade den här filmen. För det här är baserat på en sann sto eh, eh, story. Och han, och han berättade i en intervju att han visade den här filmen för skolor oftast. Han ville liksom, skapa en debatt, vad är det ni ser och så där. Och då sa han att det var eh, en lärare från en skola. För han har alltid frågestund efteråt. Och när Läraren sa... Jag förstår inte varför du vill visa den här filmen. Vad vill du säga om svarta? människor? Jag har två svarta killar i min klass. och De är jättefina killar. De håller inte på med sånt här. Alltså, tänk efter hur sjukt det han säger är. Han ser, två, han ser ett par svarta killar i en film som gör någonting hemskt mot en vit kille. Varför associerar han dem till sina svarta killar i hans klassrum? Vad har de med varandra att göra- de är båda svarta, mm. men det är det enda de har gemensamt. Men om det skulle vara en film om några vita killar som gör någonting mot en svart kille, då skulle inte han säga jag har några vita killar i min klass. Mm. Vad vill du säga om vita? Varför gör man inte så? För att vita är individer. Förstår du? Mm. Alltså, vita, det är vi, det är en vit person gör har ingenting med en annan vit person att göra. Mm. För att de är individer, de har sina intressen, sina liv. men man ser en svart och direkt börjar man tänka på andra svarta. Just det, men tror inte det har med minoritet och majoritet att göra? Jo, det det. har ju det. och mm. det är inte bara svenskar som gör så. Utan även Invandrare gör ju så själv mot sig själv. Mm, mm. Alltså att Om någon säger någonting om invandrare, så tänker man säger han så om mig. Ja, men det är också det här på grund av att nu om man säger så här, ja ah, men han brottslingen från Irak, mm. han gjorde sig och så. Då kommer ju vi båda veta att generella svenska folket kommer tänka, ja ah, Irak är inga bra. du vet så. Det blir mm. per automatik så där. Så att jag tror... Den risken finns. Exakt, och den det kanske var därför finns. den läraren sa, lyssna ja. nu visar du det här. Mm. Och tyvärr så kommer många att tänka, ja ah, kolla de här svarta. Och det kan gå ut över dessa två stater Men han gör ju det själv. Förstår du? Men han försöker förhindra det. Nej, nej, nej. Han... Alltså, Han försöker se andra så som han själv är. Han har ju själv tänkt tanken. Han har själv förknippat några random svarta killar i en film med två svarta killar i hans klass. För, istället för att se dem som individer. De har inget med varandra att göra förutom hudfärgen. Mm. Ja, men han kanske är medveten om och han säger ju det för att han är medveten om att andra kan tolka det mm, på ett visst mm. sätt. Jag tror att det skulle underlätta i framtiden om till exempel Alltså att invandrare eller muslimer började säga så här. Vi är inte en homogen grupp. Mm. Vi är individer. Så här tänker vi. Varför, var, varför tror ni att vi skulle vilja att de där extremisterna var kvar i Sverige? Mm. Vi vill Sant. inte ha dem här. Men det säger vi ju. Fast ingen vill höra det. De vill Nej. bara höra de här. Mm. Jag tycker samhället borde bli bättre. De vill bara höra någonting. Som så här, där har vi det. Så vi som när jag lyssnar på din bok i ljudbok och försökte hitta ett fel. Ja, ja. Det är typ samma sätt som ja. de väntar på de här felen. Liksom. Mm. Trots att muslimer säger bra saker, muslimer vill mm. väl. Många och sen självklart finns en minoritet som de kanske... De allra flesta muslimer i Sverige, de lever sina liv precis som alla andra människor. Exakt, exakt. De är inte intresserade av att gå till moskén mm. eller de vill bara leva sina liv. Och även om de vill gå till Moskva så får de göra det. Absolut. Och många kvinnor med hijab, de vill inte att någon ska påpeka huruvida hon vill bära hijab eller inte. Låt henne bara vara. Liksom. Jag håller med, så alltså, det är lika fel att eh, tvinga av henne hijaben som att tvinga på henne ja, absolut. hijaben. Absolut. Självklart. Eh, men vi är, inte, vi är inte där än. Nej. Och jag tror det blir värre innan det blir bättre. Så jag som tror det tyvärr. Sagt, uh, tror du det kommer ske att någon tågar ut? människor från landet. Jag tror att vi är på väg dit. <laughs> och att... Det beror på hur mycket makt Jonsson får. Eller? Är det inte lite svårt för det att ske? Jag tänker att det är jag beror, många grejer som måste gå igenom för, för att något sånt ska ske. Eller kanske inte. Jag har inte koll på hur sådana processer kan se ut. Det, det, det som känns är... som att det är mycket steg som måste tas för att ja. nåt ska ske. Och det är det här som är också det bästa med demokratin. Mm. Att du kan inte bara besluta en grej på måndag mm. och på tisdag börjar de implementera det. Mm. Ja. Det är därför det är så bra med demokrati som är segt på ett sätt. Mm. För att när en sån som Trump kommer till makten så kan han inte bara fucka upp saker och ting mm. på en vecka utan det tar tid. Mm. Men det är också det negativa för att även om man kommer med bra förslag så tar det lång tid. Men jag tror att det kommer finnas stöd för att de som faktiskt inte vill integrera sig i Sverige. de som inte... De som gör allt för att motverka utmana Sverige att de inte ska vara kvar här. Mm. Och det måste vi alla skriva under att nej men vi, ska, vi ska underlätta för dem att inte vara kvar här. Mm. För att vad, vad är syftet med att det de ska sant. vara här? De kanske mår bättre om de inte bor här, om de mår så dåligt här. Exakt. Och det är fullt naturligt. Ja, och Jag är beredd att ge dem massa pengar. Skattepengar. absolut. Ja, alltså för att de ska etablera ett nytt liv Exakt. i en annan del av världen. Ja, faktiskt. Om det, om det är så pass stor kostnad för nationen att de bor här så länge. Mm. och Det är bättre att ge dem en, en, en rättvis summa. Mm. och åka, Så de kanske blir gladare. Ja, alltså, helt du, du låter som en sverigedemokrat. Nej absolut inte. Men det ja, ja, Men det här jag menar. Bygg fler det att, det att, om du vill att vi ska komma närmare varandra. Och allt och sånt här, Det är ja. precis det här de säger. Men, men problemet med dem är att de, de, att de har ibland en tro på att det här är deras scr att det här mm. kommer lösa allting. Mm. Men det är bara det att du vet det finns inga historiska exempel tidigare. Mm. Att människor lämnar ett u-land, mm. kommer till ett iland och sen frivilligt lämnar det tillbaka mm. till sitt ursprungsland? Vet du, jag tror många hade velat åka tillbaka till Irak till exempel. Familjur, det det. Så, så länge, så länge det inte är krig. Fast mm. vi kan ju inte lita på den fria världens ledare att Nej. låta länder i Mellanöstern vara mm. på grund av olika anledningar. Men jag tror många hade velat åka tillbaka. Ja, och, och de som vill, de ska vi underlätta för. Absolut. Okej, men vi, vi ska avrunda med sista ämnet nu. Oj, Ja, det <laughs> Sista ämnet är... Vad är det sista ämnet? Jag tänker att Han kan prata lite om sin senaste bok. om han vill. Ja, ah, nej men Men det kommer vi... Men du har ju åkt runt i olika länder och kollat på förorter. Just det, i vår senaste bok då är det sant? Vi. ja wow Det är Visst. någonting vi vill göra. Ah, inte olika. Jag har varit i Frankrike. så vi tar Och Finland har ja ha Finland jag. också? Det är väldigt ett Vi vill ett land också göra det. Ja. Mm. ja, det vill vi också göra. Fan vad coolt. Vi vill också göra det. Gör det. Vi vill börja mm. råna folk i andra förorter. <laughs> Men, var... men Dokumentera lite hur det ja. är och sånt. skillnader och sådär. Mm. Ja. Men eh, vår senaste bok eh, som jag har skrivit med Jens Gamman Den heter ju Det lilla landet som ångrade sig. Mm. Och det är precis det vi har pratat om nu här i. Kanske, ja jag vet inte hur länge vi har suttit här. Att vi, vi menar att Sverige har ångrat sig. När det kommer till drömmen om det mångkulturella samhället. Om att alla ska leva sida vid sida, att vi gillar olika, att man har insett att det kostat för mycket. Mm. Det är för mycket friktion. Så det vi försöker göra i boken, det är en reportagebok, det är att vi pratar med människor, vi åker runt i Sverige, i Finland, i Frankrike och ser så här, hur gör de? Och vad pratar de om? Eh, Marseille, där vi var, eh, de har ju stora problem. I deras förorter. Och åkte ni i deras förorter? Ja, ja, i slutet av boken. Så... Och hade ni guide och sånt? Som... Eller Nej, för att ingen, ingen vågade äh, okay. göra det med oss. Hur ni då? Alltså, vi ville jättegärna åka dit. För att vi tror att Vi har pratat om framtiden. Att Om tio år så kanske det ser ut mer som Marseille. Och du vet i Marseille när polisen åker in där. Då är det liksom full montering och skidmasker. Och det ser ut som att militären går in. Putain. De har ingen dialogpolis som vi har i Rinkeby, Rosengård, du vet, där man går in och pratar med de som bor där, utan det är väldigt tufft. Men har du inga vanliga patruller? Inte riktigt. Alltså, de de, de åker in och, ut. Mm. Mm. Ja, ja. In och wow. ut. Det är för att de har någonting att göra där. Och sen, och så Exakt. Så det vi gjorde var att vi sa att vi, vi måste åka dit. Måste åka dit. Så. Mm. Och då tog jag kontakt med en fransk ambassadör här i Stockholm. Eh, försökte se om man kunde koppla oss till eh, polisen i Marseille. Eller om man kunde fixa en guide till oss. och Det första han sa var att eh, polisen i Marseille pratar inte med media. Generellt. Mm. De gör bara inte det. Okej? Okay. Eh, kan vi fixa en guide så vi kan åka in till de här förorterna? De bara, jag rekommenderar inte att ni åker till Marseille. Och inte till de här förorterna. Vi bara, jo men vi måste, han bara, jag tycker inte att ni ska göra det. Åk till Marseille, var i stan, prata med människor, men åk inte in. Vi åkte till Marseille, vi kommer till ett hotell och så och går jag och Jens och äter en kväll. Och vår servitör är från ett av de här utsatta områdena. Mm. Så vi bara, Ej, så här, om vi betalar dig lite, kan du han bara, nej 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 vi kan, vi kan inte åka dit. Wow så pass. Ja ja vi, vi, vi kan inte åka dit, det, det går inte. Okej okay, men, okay, men om vi skulle göra det ändå, om bara vi två gör det, igen och jag. Och dit, eh, okej okay, men prata inte med folk. Prata inte med folk för det, det kommer inte bli bra. Ni, ni, ser, ni ser ut att komma utifrån mm. och det gillar man inte. Eh, så du vet, det här är en stund där både Jens och jag ska säga, du, vi skiter i det här, vi åker tillbaka till Sverige. För att, ja. Men vi båda är lite sjuka i huvudet så vi bara, vi måste åka in. Så vi åker till det här, du vet, de, de, de kallar ju det för så här 13, 14, 15, Aromant mm. eller vad det heter. Distrikt. Så här. Och, och distrikt, ja. exakt. Så vi åker till ett sånt här område och det här är ett område där Zine Zinzidan Zidane växte upp. Wow, idol. Ja, ja, uh. så alltså det är jävligt coolt och vi åkte typ där han spelade fotboll och så är det var jävligt ballt. Men när vi kommer i, har ni sett The Wire? Ja, delar av. Alltså det Nej, ser ut inte. som The Wire. Baltimore. R Baltimore. Wow, alltså okay. då menar jag inte byggnadsmässigt. inte byggnadsmässigt utan typ att det soffer Olika ah. områden, och så hänger gängen i sofforna. Mm -hmm. Bara sitter utomhus. Där. Ja, utomhus. Ja. Det är som när centrumtuggarna ska soffa soffan nu i ja. tunnelbanan och chilla. Så, så när vi... Det är maxat centrum. <laughs> så när vi kommer där, det första vi märker är att de har, ju så här, de har ju unga killar, Alltså 13-15 14, 15 år, som står i så här utkiksposter. Ut omkring liksom, hela mm. området. Så när de ser någon som inte ser ut att passa in där, då ringer de direkt. Mm. Till de där inne att det är någon på väg in. Det är civilpolis eller polis, jag vet, men någon är på väg in. Så vi ser ju direkt att de från utkiksposterna, de bara springer. Wow. Ja. Så vi går in i det här området. Och du vet, alltså, det är ingen bra känsla. Vi, direkt så är det så här, vi ska inte vara här. Mm. Och vi ser de här killarna som sitter på soffan. De säljer ju droger och, och som kontrollerar området. De säger direkt att vilka är de här? Mm. Och vi låtsas som ingenting. Vi bara går igenom området och de börjar följa efter oss. Wow. Det var inte kul. Men vi lyckades lite zigzag. Alltså du vet Hela området när du går igenom. Det är, så här, det är brända bilar där. Det är så här hjul från bil som bara rullar. Det, det är rena liksom, vilda västern. Hade ni kameror och sånt med er? Nej, nej, nej. För det hade, då hade det varit fucked. Okej, okay, alltså, jag, jag tänkte yeah. kanske det är enklare om man kommer med kameror och förklarar. Det är kanske är en dokumentär. Jag vet inte. Då, då måste du ha någon guide mm. inifrån området. Yeah, just det. Som står för din... Liksom, som grabbarna. Mm. Och, ja, och som säger att ja, de är med mig. Liksom. Men då är det alltså, du behöver tillåter inte av staten. Nej, Nej. Av, <laughs> Exakt. av någon från området. Wow, okej. Okay. Sjukt. Ja. Så ni lyckades inte få in några intervjuer? Nej, inte med Nej. folk. Okay. Det gjorde vi inte. Nej. Men i området, vi försökte prata med någon, men mm. de tittade på oss som att grabbar, vad, vad, vad gör ni här? Mm. Vad gör ni? Så vi, vi drog ju därifrån, vi sprang därifrån. <laughs> vi sprang därifrån. Ja. Men Motsatsen till det är ju Finland. Så vi åkte till Finland, och åkte till deras så kallade utsatta områden. och Det liknar inte Sveriges eller Marseys på något sätt. Det är liksom en del invandrare där. Men... Så vi, vi hamnade i ett samtal i centrum där i ett utsatt område i Finland med tre killar med invandrarbakgrund. En var från Palestina, och någon var från Irak. Och något sånt där. Men det var väldigt intressant att prata med dem. För att när vi frågar dem, alltså du vet, det här var du vet, tuffa killar som jo typ, vi styrde området. Styr mm. området Och så frågar vi dem så här, vad vill ni göra i framtiden? En vill bli polis, <laughs> en vill bli fastighetsmäklare. <laughs> okay. De är lutar ifrån helt enkelt. Ja, ja. ja. och yes. en annan någon, jag kommer kom ihåg vad han ville bli men något så här. Och så frågar vi dem vad tycker ni om polisen i, i Finland? Jättebra. Jättebra. De känner till allt som händer i vårt område. Man kan inte jävlas med dem. Mm. Det säger inte unga killar i utsatta områden. Ja, alltså mm. i Sverige. Mm. Utan man ser ner på polisen ganska Absolut. mycket. Det gör man. Så var det inte där. Eh, men det som också var intressant var att de hade väldigt bra koll på gangsterrap i Sverige. Mm. De lyssnade på gangsterrap. Eh, och de ville jättegärna till Sverige för att se hur det var här. Mm. Och de, du, du vet ung och dumma som de är. Så det var typ en av dem bara kan du ta oss till Rinkeby? <laughs> eh, och eh, han bara alltså om jag kommer in där Kommer det vara problem för, för att jag är inte därifrån? Så här. Jag bara, nej, alltså det är rätt lugnt. Då såg de besvikna ut. Mm. <laughs> de ja, jag trodde jag skulle bli skjut. Ja, och jag för ville ju att de skulle fortsätta prata med oss. Så jag bara, nej, nej, alltså nu när jag tänker efter man ser ju på det att du inte bor i Rinkeby- så det kan bli problem. Och direkt ögonen var så här, är det sant? Okej, okay, okej, okay, oh, kan wow. du... Det sjukt. Ja. Vi skrattar men det är inte så bra. Tror jag. Nej det är ja. inte bra. Nej. för att de, de, har ju, bra. de har ju en bild av Sverige om ja. att det är liksom vilda västern. Ja. Jag tror Sverige överlag, alltså, alltså i helhet, tror inte någon i så här, fan vet jag, i, i alltså, norra Sverige liksom har, de har minst lika mycket koll som de i Finland. tänker jag på vad som händer i De har samma så här, typ av bild på förorten och det är lite mer glamoriserat det tänker är jag. Det har helt rätt i. Jag är mycket uppe i norra Sverige och föreläser yeah. och det är den bilden de brukar fråga mig. Mm. Hur illa är det om man går till en liksom, järva? Man, kan man bli skjuten om man mm. kommer dit? Liksom? <laughs> eh, och det är för att oftast har ju de aldrig varit i, mm. i Stockholm ens. Mm. Mm. Ja, det är ganska fel, just den bilden. Men vi var i Bergsjön, kommer du ihåg? I somras. Vi försökte göra något liknande eh, när vi var i Göteborg. Vi, hade, vi körde lite en vi en, hade en ortenrunda. En liten... ja, vi var i Angered. Ja, vi hade Bergstjön, ett avsnitt som vi ville göra i Göteborg. Biskop. Så vi tänkte, vet du vad, låt oss göra en liten demo av det vi vill göra i Europa. Vi åker runt, och Låt oss åka runt i, i Göteborg och kolla hur det ser det ut. Så vi, vi var som sagt Angered, Biskop, mm. Eh, mm. vad heter det andra? Som är delat. Bergsjön, Biskopsgården, Biskops, ja, norra, äh, ja, just, norra, norra Bergsjön. Ja, vi var det i... var den som var jätteisolerad. eller hur? Nej, det var Bergsjön. Det var så ah. segregerat. Har du varit där? Mm. Eh, jag kanske. Alltså, det var det sjukaste jag har sett. Det var så en skogsväg, sen är det ett mm. berg Sen så kör man runt upp för berget och där i Bergsjön. Men alltså, det är Bergsjön. Bokstavligen One way in one way out. finns det Du åker in precis. i skogen sen är det som lite en liten rund sån här grej med massa hus. Ah, exakt. Och där var det en ung grabb som kom och så kollade på oss. Ja ah, exakt. Han undrade, typ, jag vet inte vad han undrade men han var lite yngre också. han hade så här. Sån här maskering mm. du vet det var ja jag vet han hade någon så här jacka mm. eh, det klassiska typ och jag tror han bara kollade om vi ville köpa något men han mm. kollade på avstånd mm. så det var inget så här hot om så här men ändå lite så här undrade vilka vi var också för vi mm. såg väl också ut att kolla runt så här så <laughs> <laughs> man ser ganska tydligt. Men du, jag måste fråga dig en sak mm. för att du har ju berättat om att du, du var väldigt så här men levde ett svenne liv innan med Alltså blandat, jag har haft båda. Ja. Jag har becknat som väldigt ung. Ah, Okej, okay, okay. ja, men, men du har ändå, du, du, jag hörde dig någon gång säga att du har haft det här ateistiska, liberala yes. Absolut. sättet. Absolut. Men vem umgicks du med, då med? Dina vänner? Alltså jag har bott utomlands också Så jag umgicks med folk från hela världen egentligen Så här var det, när jag var jätteung Typ från att jag var 16 till 21 Så då var jag Jakobsberg, jag gjorde dumheter Bråk, bäcknar rökte, du vet såna där dumheter Och jag kände någonstans Det här var runt 2010-11 Och kartellen och du vet labyrint började spela och det blev en grej Och jag kände där någonstans att Och jag var runt 18-årsåldern års åldern, typ att jag nu faktiskt måste bestämma mig. Vill jag satsa på att gå den kriminella vägen? För jag ser, det finns en hierarki där. Och vill jag klättra i den hierarkin så måste jag vara beredd att göra vissa saker. Är jag beredd att göra de sakerna? Och jag insåg ganska snabbt, jag är inte det. Jag vill inte skada människor. Jag vill inte utsätta min mamma för ångest och sorg. Så jag vill inte ta den vägen. Jag flyttade till Norge, där jag har kusiner. Så jag lämnade orten helt. Och där så gick jag igenom en, en resa internt. Liksom. Eh, vad vill jag göra? Min kusin var väldigt han, han var muslim, han är borta nu. Må Gud, må han vila i frid. Eh, men jag tog avstånd från islam. Jag var du hjärntvättad. <laughs> eh. Sen kom jag tillbaka till Sverige, jobbade på ett gym. Jag hade faktiskt inte så många vänner helt ärligt. Mest de som jag jobbade med. Men vi umgicks inte privat så jag var mycket hemma. Jag ville heller inte vara med mina barndomsvänner på grund av det förflutna liksom och narkotika. Men jag ville sluta med det. Men sen blev det att jag började festa en del och då lärde jag känna folk som jag festade med. Och efter det så flyttade jag till Spanien och då jobbade jag som telefonsäljare och umgicks med folk från hela Sverige som också bodde i Spanien. Det var mycket droger där också men jag drack bara. Och sen så blev det att jag började jobba som reseledare för utbytesstudenter. Vi organiserade resor runt om i Spanien och då var det folk från hela världen egentligen. Det var mexikanska studenter, det var franska, det var palestinska, det var latinamerikanska, det var tyskar, holländare, belgare, engelsmän, det var allting. Men det är det här jag, alltså när jag, när jag hör vad du har varit med om, mm. jag tror att det kanske finns en bild av dig att du är inskränkt eller att du men det är precis tvärtom. Alltså mm. i och med att du har träffat så många människor och varit i så många miljöer. Det gör att man per automatik blir en mer öppen mm. person. Absolut, det håller jag med om. Folk som har rest generellt. Precis. Exakt. För att man, man, man är bara öppen mer precis, precis. när man träffar, man, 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 man dömer inte människor mm. lätt och sådär. Och det är det jag tror om många människor som kanske röstar på SD och bor utanför Stockholm, att många av dem kanske inte har sett så mycket förutom sina charterresor och kanske varit på hotell och lite runt om, liksom. de har inte varit i ett annat samhälle. Träffat lokalbefolkningen där och sett mm. hur de mår och hur de lever. Eh, och Sen var jag tillsammans med en svensk tjej, för jag flyttade tillbaka. från Spanien- och Där integrerades jag otroligt mycket. Mm. Jag tror den tjejen har liksom hjälpt mig mest av alla i den här integrationsprocessen. För Jag fick fira midsommar med en svensk familj, fick fira jul med dem fick se familjeproblemen som finns under julafton som jag aldrig tidigare hade sett. Eh, och jag var så här, okej, okay, finns fina saker i det. Och... Man får en helt annan förståelse. Exakt. Alltså det är därför du därför, så i början så här, Vi är olika men mm. det är vi inte för jag har haft samma grej. Mm. Jag har bara, alltså, De svenska tjejer jag varit tillsammans med mm. det är de som har integrerat mig. Så är det för det är så pass nära in på en svensk ja. familj du kan komma. Ja. Men sen så önskar jag ju att man inte nödvändigtvis behöver vara tillsammans med en svensk tjej eller kille för att integreras utan att man kan få accepteras trots att jag nu är tillsammans med sen Iraker eller whatever. Och att vi ändå accepterar varandra och kan mm. leva ihop, bjuda över varandra på middagar. Whatever. Mm. Eh, men så efter henne så, ja jag är ändå från förorten och jag förstår svenskar och deras rädsla mm. över liksom, samhället som förändras. Eh, de har vuxit upp och det är det här man brukar säga att man behövde inte låsa ytterdörren. Och Nu är det sprängningar och sånt som sker. Men jag ser också att ansvaret ligger inte bara hos invandrarna. De gör det och det, ligger hos varje individ, men det ligger också i samhället och politikernas beslut. Eh, och De här segregerade områdena som vi har, det var inte liksom mm. blatten som kom från Irak som bara, "jag vill bo bland bara mina landsmän. Mm. Tvärtom. Ja, Men det är det här som också underlättar när man för en konversation. För att jag kan inte prata med någon som bara har det här att det är samhällets fel, Sverige mm. är ett rasistiskt land och mm. allt, allt det här. Men det är inte rätt heller. N exakt, det är inte rätt. exakt. Det går inte att diskutera. Nej, det går inte. Jag brukar, när jag, för jag träffar sådana i gallerian här i Kista. Som är väldigt anti och du vet, de kanske har liksom gått fel väg hela livet. Och staten och polisen de har problem och de får inga jobb. Du vet, så de hatar, alltså specifikt hatar regeringen, staten, landet, folket. Och jag brukar när de pratar, jag säger inte nej men du har fel, jag pallar inte att diskutera. Nej, jag är mer oh, jag förstår. Så att man bara kan liksom, ja. gå vidare i samtalet. Men... Och det är synd att det är så. Jag tror det finns svenskar som också är så. Ja, ja absolut. Mm. Men jag måste fråga dig, för du sa innan så här att, att du kom till en vägpunkt i livet mm. där du började resonera med dig själv. Mm. Vill jag det här, vad kommer konsekvenserna bli mm. och din mamma och sådär. Varför tror du att just du började ställa dig själv de här frågorna? Jag tror alla gör det. Tror du det? Ja, ja, ja 100 procent. Alltså pratar du, många kriminella säger jag vet vad jag gör och jag valde det här. Jag har pratat, jag intervjuade en kille som var med i Tjottas nätverket, finns på Youtube, eh, Ai heter han. Och jag frågade han, jag bara är det fel? Han bara, inte bara, han bara, jag visste, han bara, jag har valt det här. Så många vet ju, de satsar mm. på det för de ser det som av olika skäl en bra väg i livet att ta som kan leda till någon specifik status. En sorts revansch? Revansch och, och, också, och... Också status, hierarkin. Vi ja. alla vill ju klättra i hierarkin. Och de väljer att klättra i den delen av hierarkin. Den det är en snabbare, olagliga, väg. snabbare väg. och det är liksom, Man går inte till jobbet och anses vara en slav. eller något sånt här. Du vet. Mm. Så Det finns andra värderingar i det. Det finns ju kriminella värderingar och folk som hyllar dem och vill ha dem och leva efter dem. Mm. Eh, och Många av våra följare, alltså, som jag har nu upptäckt, alltså, många har ju, som är i det här livet och förlorat vänner jag kanske precis kommit ut ur fängelset och bara jag älskar din podd och så där- Vilket jag är jätteglad över. Yeah. Men jag hoppas att de inser att det inte är rätt väg att ta. Mm. Att istället satsa på utbildare. Vi, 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 vad tror du? Är det svårare för en invandrare att till exempel få ett jobb eller få en, en prestigefull position i Sverige än vad det är för en svensk? Nej Sverige. tvärtom tror jag. Att det är lättare? för Att en det är lättare. Alltså, det är bara att titta på PISA för vuxna. Mm. Du vet det görs ju PISA för barn. Det finns också PISA för vuxna, där man mäter eh, så här, matematik och eh, språk och, eh, och, och hur, liksom, eh, hur mycket humankapital du har. Och där kan man se det tydligt att de med invandrarbakgrund som har minst lika bra på de här testerna som svenskarna de, får, de har till och med jobb i högre utsträckning än svenskarna. Så, du vet, och det här är jätteviktigt att säga till de invandrarbakgrund att nej, alltså det är tvärtom. Eh, gör, bra ifrån, eh, gör bra ifrån dig så kommer du att lyckas. Sen kan det finnas nepotism. Mm. Du vet, mm. I Sverige har vi inte korruption på det sättet men vi har en sorts nepotism. Kontakter. Mm. Du får jobb i Sverige via kontakter. Många med invandrarbakgrund i förorten de har inte de kontakterna. Mm. Mm. Det är hemskt. Eh, och du, du får bostad i Sverige. Med kontakter också. 100% 100 procent. Ja. Men då måste man säga så här, du vet, man måste vara ärlig där och säga. En kompis, det här är deras land. Mm. De har bott här i generationer. Det är klart att de har kontakter. Mm. Det skulle vara konstigt om de inte hade kontakter. Mm. Dina föräldrar kom hit för några år sedan. Yeah. Det är klart att de inte har kontakter. Det här är priset man betalar när man emigrerar. Sånt, sånt. De har ju förföräldrar som ärver saker. och så vidare. Men Det där är inte någonting som bara har Alltså det är Vart du går i världen. Så är det, så är det. Jag ska vara ärlig. Är alltså, som, som du säger, alltså, jag är från Spanien. Eh, spanjor, och alltså, Det är samma sak i Spanien. Det är de som är spanjorer och bottar- i hur många generationer som helst de, har ju, de känner alla. Absolut. Alla, alla restauranger, alla barer. Alla, all, de känner alla i området. Liksom, så det, det är en självklarhet att det är enklare för, för ungen då, då som växer upp med en pappa som känner alla i området ja, absolut, att, absolut. att få ett jobb eller praoa och gå och testa. Alltså, det, det är en självklarhet. Men jag skulle inte hålla med dig om det där med att invandraren har lättare att få en prestigefull position eller ett jobb. Utan det har ju också som man har hört gjort studier på att Skickar du in ett CV och har ett invandrarnamn så är det svårare att ens komma in mm. på en intervju. Och vi har till och med hört Slatan säga saker som att det räcker inte för mig att platsa i landslaget. <går> att vara lika bra som en Andersson-Svensson-spelare. Jag behövde vara den bästa. Det är sant. Det håller jag med om. Det är om. det jag menar. Och, och jag tror det många i... Det, är det här jag försöker säga till våra lyssnare som är kriminella. Mm. Att vi har det svårare. Vi måste jobba hårdare. Men det blir också vår fördel. För vi blir... Om vi verkligen tar till oss den hårda vägen och gör rätt för oss så blir vi mer kompetenta i slutet av dagen. Mm. Ingen kan förneka oss. Mm. Så det är det jag också vill säga att välj inte fel väg för det är kortvarigt, du kommer förstöra för dig själv och din familj och din framtid. Satsa hårt istället. Det här med jobb, mm. är bara, det är sant, det finns studier på att om man har ett annorlunda namn så kan man diskrimineras på arbetsmarknaden. Mm. Adress också. Adress absolut. Yes. Okej okay, men då måste man bryta ner det så här. Vad handlar det här om? Är jag arbetsgivare? Och det kommer en liksom, jobbansökan. Det är en Ali. Och det är en eh, Joakim. Säger vi. Okay. Båda har liknande bra CV. Och gått liknande skola. Så här. Nu börjar jag som arbetsgivare tänka så här. Man, man tänker, man tänker eh, sannolikhet. Tänker Joakim. Jag vet vad jag får med Joakim. Alltså, sannolikhet. Han heter Joakim Svensson. Det betyder att han är, han är svensk. Jag vet hur det bli på arbetsplatsen med honom. Han bor i Solna. eller vad Exakt. Ja. Normer och så. Här. Ali... Jag bor i Kista. Ja, tänk om han typ vill ha ledigt när det är Ramadan eller när det är Eid. Tänk om Ali inte skakar hand med kvinnor på jobbet. Mm, mm, mm. Kan det bli problem? Tänk om Ali inte dricker alkohol. Det kanske blir problem med vår AV. För att du vet, vi vill ha en sammanhållning på ja, jobbet. Ja, ja. Så bara, Jag kör med Joakim. För att jag vet vad jag får med Joakim. Mm. Okej, det här är viktigt nu. Det har inte att göra med att, du är, att Ali har fel hudfärg eller biologiska egenskaper. Att de hatar invandrare. Det är mer så här, vad får jag? Mm. Vad kommer att skapa en mer sammanhållning på jobbet? Utan, för du vet, svenskar hatar friktion. De hatar konflikter. Mm. Mm, mm, mm. Då väljer de hellre Joakim. Men, men, låt oss säga att både Ali och Joakim kommer till arbetsintervjun. Okej, okay? man intervjuar Joakim, okej, okay? man intervjuar Ali. Sen visar det sig att Ali bor också i Solna. Ali dricker alkohol. Mm. Ali är född i Sverige. Ali är precis som Joakim. Okej, okay? nu kommer arbetsgivaren med större sannolikhet att anställa Ali för att nu har de anställt någon med lite mångfald mm. på jobbet, någon som är lite exotisk. Fast mm. det är han ju inte. Han är precis som Joakim, det. det är bara hans namn som är lite exotiskt. Mm. Nu kommer arbetsgivaren till och med skryta och säga, äh, vi har en ali på jobbet, va? vi satsar på mångfald hos oss. De har, det är noll mångfald. Ja. Ja. Så, och det här är också jätteviktigt att så länge svenskar är besatta av att du liknar dem beteendemässigt då är du välkommen. Mm. Men om man hade sagt såhär, nej alltså Ali är precis som Joakim, men vad fan Ali har ju fel hud, fick inte ha någon ja, ja, innan. Ja. Det är ju rasism, yes. ren och skär. Ja. Så det måste man vara ärlig med. Mm, ja, att det har med relation och potentiella relationsformer att göra. På jobbet. Ja, och också att man, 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 man vill inte ha problem på jobbet. Man, Nej, vill, att, man jobbet vill att göra. Ja, jobbet ska göras och allting ska flytta. och mm. Minsta lilla problem som inte ens behöver vara ett problem, man kan lösa det mm. rätt smidigt. Det vill, det vill man inte ha i mm. Sverige. Mm. Man vill det, jag, undvika. Jag tycker jag Intressant där. Jag vet inte om du bara tog det som bara rent random exempel med att man måste dricka alkohol till exempel. för att det är av. Mm. Jag vet inte om det var bara random exempel. och sånt men alltså jag tror att för Det är ett väldigt sekulärt land som vi redan vet. Vi är ett sekulärt land. Och jag tror att Sverige i stort, för varje dag som går så separeras vi mer från religion. Uh, här i Sverige har vi varit ett uh, kristet land. Uh, jag tror att till och med uh, Sverige som kristet land uh, separeras mer och mer från, uh, från det kristna. Då, och som är exempelvis uh, men inte kanske dricka alkohol. och så där. Kristna till och med också gör det. Uh, men jag tror att... Uh, hur gör man där? För att, uh, visst, man vill inte ha problem, men någonstans där så, så måste man nog kunna kunna tänka okej okay, men eh, kanske avs inte, alltså det är inte hela världen om man inte dyker upp på AV. Jag tror inte det kommer att göra eh, sammanhållningen värre bara för Nej. det. Liksom. Eh, man kan tro, tro, tycka tro, det ja. men ni som har liksom arbetslivserfarenhet, mm. eh, du vet man försöker fixa så här eh, hur man ska skapa bättre sammanhållning på arbetsplatsen. Mm. Så Det kan bli så bowling eller minigolf. Mm. Man gör någon dag där man gör så övningar. Och bara, nu har vi kommit närmare varandra. Sorry, men det är bullshit. Yeah. Det som gör att svenskar kommer nära varandra det är, det är de super skallen av sig. Ja, absolut. Okay? Man gör bort sig med varandra mm. och nästa dag man nästan skäms lite så bara vi delar någonting tillsammans ja, nu. Det är det är Exakt. Vi, gjorde, vi gjorde bort oss tillsammans. Då knyter man ett band. Ja. Nu är vi liksom, nu är vi ett gäng. Ja. Eh, och det, Man kan tycka vad man vill. Jag säger inte att det är bra eller dåligt. Nej. Jag säger bara att det är så här det går till. Ja. Det borde inte vara ett problem. Men man ser det som ett problem om du inte dricker. Mm. Ja. Det är sorgligt tycker jag. Det är sorgligt, mm. jag håller med. Alltså, jag dricker, jag dricker en, en öl sen är jag nöjd. Jag vill, är inte, det så? Ha, jag vill inte ha mer. Uh, jag börjar dricka alkoholfri öl. För? Alkoholfri öl för det smakar uh, gott. Uh, uh. <laughs> uh, jag är tillsammans med en tjej som är nykterist. Uh -huh. Har aldrig druckit till i hela mm. sitt liv. Okay. Uh, men... Vi har också kommit till en fas i livet, jag, jag bryr mig inte. Alltså, mm. Jag hamnar i något sammanhang mm. där någon, mm. man bryr sig inte. Man bara gör sin grej. Jag fattar. Mm. Men träffar du din familj i hemlandet någonting eller har du kontakt med dem? Eller? Alltså, mamma, pappa och syskonen ja. är här i Sverige. Okay. Men släktingarna är utspridda i hela världen. Ja. Mamma ser många i Afghanistan. Ja. Och du vet, man följer dem på Instagram och Messenger och pratar sådär. Men ja. det är det är rätt tungt. Jag fattar. Okej, okay, men jag tänkte att vi kan avrunda. Mm, absolut, det har varit ett jättebra avsnitt. Jag. Faktiskt, Mustafa. Ja, Väldigt kul. kul att du kom. Hade du några förväntningar innan du fick komma hit? Alltså ska jag vara helt ärlig, jag kom helt öppen. Mm. Jag, folk sa till mig, ah, det kom. jag så, så, jag tror inte det kommer... Alltså folk tror att man tycker jätteolika, men ja. det gör man inte alltid. Ja, ja. Tänkte du så här, nu ska jag prata med en terroristkramare här. Verkligen inte. <laughs> absolut inte. Nej. För att av det jag har hört från dig, yes. I dina, alltså jag har lyssnat på avsnitt ja. och avsnitt eh, och, och det att jag, hör, jag hör mellan raderna mm. att du, ska man säga, alltså det låter konstigt men det vi har pratat om att eh, du är inte en sån som har skapat din en motståndsidentitet mot allt vad Sverige står för. Nej, nej, nej. Förstår du? Mm. Och jag, jag kan, jag kan liksom känna av sånt där. Det låter ja. liksom flummigt nu när jag säger det. Men, och det, det spelar roll för mig. Mm, mm, mm. Mm. Nej, jag vill bara inte att man ska sparka på den som ligger ner. Om man säger så. Och I min värld så, förorterna har förorterna det svårt. Vi behöver inte ha koranbränningar där. förstår du? Det mm. räcker som det är. Vi behöver lösa problemen, inte skapa fler problem. Och folk blir kränkta och jag vill inte att man ska fortsätta och tycka att det är rätt. Fortsätt. Yttrandefrihet. Absolut. Men snälla, ta lite hänsyn mm. till människorna som bor där och försöker göra någonting och vill komma in men vet inte hur de ska göra det. Och sen kommer eh, säpp och insatsstyrka och du vet säger: Bro, det kommer inte bli bra. Mm. Så jag vill, jag vill såklart att samhället enas, vi hand i hand, oavsett vart du kommer ifrån, att vi hittar till varandra och blir en stark nation. Men med den här splittringen som jag ser pågå mm. och att man pekar finger och man misstänker vissa människor, det är läskigt för mig. Ja, men jag tror så, också, ja. En, bara för att Jag tror ja. det har mycket med som sagt, politikerna och, och, och det. att vi har problem. Att, mm. att de inte ville stödja det du ville göra med polisen. Att de tyckte det var konstigt. Att varför ska du ha en egen bil? Eller vad fan det var de sa. Att de inte stödjer såna grejer. Liksom. Mm. Jag tror sånt förhindrar just det. där. För du, du, du nämner att du blir bra bemött på dina föreläsningar mm. och när du snackar med ungdomarna som kommer från mm. i det här fallet Afghanistan, men kanske andra länder också. Så jag tror inte det, det, det är det som är problemet. Jag tror bara att de lägger fokus på fel saker. Ja. Och Men jag vill, hjälper fel människor kanske. Jag vill påpeka bara att jag fick nej där. Mm. Det är mer så här organisatoriska problem. Ja. Ja. Än att de har någon agenda eller så. Utan nej, nej absolut nej. inte. Men att just, just det. Alltså, man kanske behöver ändra på det. Mm. Och göra det lättare för kanske sådana som det att mm. nå ut. Men hur ska vi göra Mustafa? Vi brukar ju ibland någon så här bråka lite på Instagram. Också. Vi måste ju fortsätta bråka. Ja, ja, vi kan, vi kan, vi kan bråka. <här> Bra, då ska vi fortsätta. Med ja, det. ja, inga problem. <här> Okej, okay, men tack så mycket att du tog dig tiden att komma hit. Det var superintressant att lyssna och höra och lära. Tack, tack. Jag kommer gärna tillbaka. Förhoppningsvis i framtiden så löser vi något. Och till alla lyssnare, jag vet inte vad ni kommer tänka eller tycka. Jag vet inte vad ni hade hoppats på i det här avsnittet. <här> Jag tycker det var ett bra samtal. Det var lärorikt och ja, vi lärde känna varandra lite och ni får följa våra framtida bråk på sociala medier om det blir några fler sådana och sen i framtiden så kanske vi tar in Mustafa igen och så får vi se hur det går då och vi hoppas att saker och ting i samhället blir bättre. Men oavsett vad, tusen tack för att ni väljer att lyssna på den här podden. Kommentera gärna vad ni tycker och tänker. like avsnittet, sprid det era nära och kära. Och vad tycker ni? Vad tänker ni? Vi vill veta så bidra gärna med era åsikter. Och vi har ju nu även lagt upp en Discord. Joina den för Där kan alla delta, tycka gemensamt, diskutera ämnen och prata och ställa frågor till framtida gäster. så återigen, Tack så mycket för att ni lyssnar. Och kärlek till er. Ta hand om varandra. vi hörs snart igen, ciao